Hei hit. Det orda deilt av Suttjarikon her og i kvöld. Til hetta kunninga tiltakið tja framtak cannabis til medicinsk bruk. Og jeg ikke så øyla venner i hesare rollene, så det er som en prøve for meg, eisne. Men jeg skal lova ting for det for å røyna gjøre mot aller beste. Og det som vi byrjar vi her i kvöld, det er til at vi legger ut vi ikke var året til et ombå for det felaget Cannabis Danmark, nemlig Rikke Jakobsen, som sitter bankt her. Og hon for å greie fra hvordan støvan til at helan danske røyndene i cannabis-økene. Og hon for å gjøre på den måten at hon for at halde en fyrlester, vi drukner vi cirka 1 time, men det ber til at spyrje henne spurningar, den senter her, og så kan jeg komme ut ved mikrofonene. Og blir det et øyla godt, så jeg går framløv på den måten at jeg spyrje henne 15 minutter, og så starter vi opp etter, og ta verda vi politikerne som vi tar her inne. Og fremst her har vi Jesus i unknown, Katrin Sjåland og Karl Karlsberg. Katrin? Ja, Sjåland. Ikke Benz. Goddagsnøyter, ikke nøyt? For Falkaflotjen. Og så har vi Gunve her, bant for Gunve, ja, nemlig, for Janaflotjen. Og Bjartna Karasson Persson for framsøk. Og så Bill Justinsen han her. Jo, han sitter her bant for Myflotjen. Og så har jeg Skårheim og til for Kjolsflotjen. Sjåland. Vi Skåradal. Skårheim. Og ja, og det var meint at vi skulle ha fagfolk her eisne. Og det har vi på en eller annen måte, det så ikke ordet følelse vel vi har møtt opp her. Men vi tar oss politikere, og det blir så eisen til at sette at de spurninger der de har sagt noen år om jeg på leier her. Men han vil ikke å gå noe. Ok, han skulle være med fagfølelsene. Ja, nemlig. Men det er ikke så sitte her ensambattelig, mer eller mindre, og røyne at samme rykke, ja. Men det som at man tar til at vi tid til få cirka 1 minutt parst, om det blir 1 minutt og 20 sekunder ikke noe sige, men du får cirka 1 minutt parst, her tid som på beste måte røyne å fortelle om tikkere støve til cannabis, og kanskje hver tikkere marsk røkker. Snart. Så tar jeg sånn lille rundt, og at han da lykkes som året åpne. Og så får jeg sånn at det minner også at vi smærende ikke tinner noen, så skal være en avviser standarder. Det vil si at vi skal røyne halvdagen til evne, ikke neit? Og være sæklig. Og først. Og så bare etter som mer å si. Jeg vil jo Rikke å komme opp her. Du må være hjertelig velkommen. Opp på her, opp på gulvet. Og si det du skal si om cannabis. Jo, tak skal du have. Kan I høre mig? I kan godt høre mig. Det er godt. Ja, jeg forstod jo ikke ret meget af det, der blev sagt, men vi har jo da i hvert fald aftalt, og det må I jo sådan ikke genkende til, at I får lov til at stille spørgsmål hen ad vejen. Det kan godt være, at jeg siger, at det kommer vi til, og det er så, hvad det er. Men jeg kommer fra Cannabis Danmark, som er en forening, der er stiftet af blandt andet Søs Elin, skuespilleren Søs Elin, sammen med min gode veninde, som hedder Marianne Højgaard. Den blev stiftet for et par år siden, men vi har været sådan rigtig aktive her inden for det seneste års tid. Og en lille smule baggrund om hvad jeg har gået og beskæftiget mig med. Siden 2013 har jeg beskæftiget mig med det her område, og det skyldes, at jeg havde en far, som havde prostatacancer og var ude på det sorte marked for at finde THC-rig cannabis, for at lindre hans specielt kvalme og få hans appetit op igen.
Og det gik faktisk rigtig, rigtig godt. Han blev et gladere menneske. Han var, jeg kan sige, han var lam fra ryggen og ned efter. Sådan er det med metastaser, som kan sætte sig i rygsøjlen og gøre en lam. Men han havde en rigtig god appetit og var faktisk havde et godt livsmod indtil det sidste, hvor han døde i slutningen af 2013. Efter det så besluttede jeg mig for, at nej, det skulle være løgn, at pårørende og patienter, de skulle være kriminelle. Og i og med, at jeg har en baggrund fra en 20-25 år i politik og en journalistisk baggrund, så tænkte jeg, der tror jeg godt, jeg kan hjælpe til med at gøre et eller andet på det her område. Så jeg var med til at stifte Medicinsk Cannabisforening Danmark i 2014 og blev senere formand og har brugt rigtig, rigtig meget tid på lobbyarbejde. Og det er også en af årsagerne til, at vi har fået forsøgsordning i Danmark. Senere så tænkte jeg, at hvis det var, at vi også skulle have forskning, hvad jeg går rigtig meget ind for, så må vi også have dyrkning i Danmark. Og vi tog også en snak med Landbrug og Fødevare, og på den måde så fik vi også presset dyrkning i Danmark igennem. I dag, senere så blev Medicinsk Cannabisforening så fusioneret ind i Cannabis Danmark, og i dag der sidder jeg så som sekretariatsleder der. Jeg vil lige sige, at det her det er den rå cannabis fra blomsten. Det er noget, man kan få igennem forsøgsordningen i dag, dog granuleret, så det er sådan lidt mere smuldret. Men det er blandt andet noget, som hollandske Bedrocan, eller vi får importeret fra hollandske Bedrocan. Det er nogle af de ting, som vi lige hurtigt skal igennem. Nu har jeg lavet en smule intro til Cannabis Danmark, men der kommer lidt mere. Og jeg vil primært fokusere på den danske forsøgsordning, fordi det er det, jeg kan forstå er det helt store issue, det store spørgsmål her på Færøerne. Skal vi have det her på Færøerne også? Cannabis Danmark er ikke en patientorganisation, fordi at vi aner ikke noget om de 117 forskellige sygdomme, som er. Det kan vi simpelthen ikke sige noget som helst om, men vi kan sige en masse om medicinsk cannabis. Og derfor er vi en interesseorganisation, der indsamler viden og informerer videre til alle de her interessegrupper, som er rundt omkring. Altså medicinsk cannabis er her i midten, og det er der, vi også er. Vi samarbejder både med producenter, vi samarbejder med forskere, vi samarbejder med myndigheder, politikere, patienter og sekundært læger, fordi det er ikke altid, at lægerne de vil høre på os. De vil helst høre på læger, sådan er det. Og det er også fint nok, fordi vi har fået et forum i dag, som hedder Klinisk Cannabis Forum, som består af de danske cannabisforskere i Danmark, plus nogle praktiserende læger, som er kommet på banen, og det er rigtig, rigtig godt. De er pro-cannabis, men har selvfølgelig den faglige viden med sig også, og det er et fantastisk forum. De startede sidste år og er ved at udbygge sig selv. Og det er en mand, der hedder Peter Leuchter, der styrer det. Han sidder oppe på Aalborg Universitet Hospital i deres kliniske afdeling. Det her det er bare sådan lidt hurtigt udsnit, fordi jeg vil ikke komme så meget ind på det. Men vi har et indre cannabinoid-system, som svarer lidt til det cannabis, altså de cannabider, som cannabisplanten den kan producere. Det vi ved om vores indre cannabinoid-system, og det der er forsket mest i, det er, at vi har to receptorer, der hedder CB1-receptor og CB2-receptor. Cannabis-receptor 1, cannabis-receptor 2, hvor cannabidet THC, det knytter sig til, altså det cannabid, der kommer udefra. Der er to tilsvarende indre cannabider, som svarer til THC, og det ene er anandamid, og det er det, der også er forsket mest i. Jeg tror, er der ikke en eller anden mikrofon i nærheden, sådan at den skriger lidt. Men det er, vi har det her unikke system. Det er ikke særlig godt forsket i endnu, vores indre cannabinoid-system, men
Det cannabisforskerne siger, det er, at vores endokannabinoide system i fremtiden vil det vise sig, at det er på linje med vores DNA. Altså at det har nogle funktioner i vores krop, som opretholder vores liv på linje med vores DNA eller genetik. Og vi har et unikt endokannabinoide system alle sammen. Det er noget, vi meget gerne vil have, at det kommer på medicinstudiet, og lad os se, om det kommer til at ske inden for de næste 10 år. Det håber vi i hvert fald på. Ellers kommer vi ikke til at forstå særlig meget omkring cannabis og vores endokannabinoide system. Så har vi, her har vi en cannabisplante. Den er godt nok udendørs her. Det er sådan, at når vi skal dyrke medicin, altså cannabis til medicinsk brug, så skal det foregå indendørs, og det skal være standardiseret, og det skal komme så tæt på lægemidler som overhovedet muligt. Derfor er der rigtig skrappe krav til at kunne dyrke cannabis til medicinsk brug. Det er under FN-konventionen, som siger, at det skal være, at det skal foregå under sikre forhold, og det er også på grund af, at det har noget at gøre med euforiserende stoffer. Men den her udskældte FN-konvention, som egentlig er årsagen til at at cannabis det er forbudt, den giver faktisk lov til, at man kan dyrke cannabis til medicinsk brug. Og det gør vi så i Danmark i øjeblikket. Der er 23 producenter i Danmark, der har ansøgt og fået lov til under det, der hedder udviklingsordningen, til at lege lidt med det her. Og når de har fundet ud af at standardisere deres planter, det er sådan, at de skal standardisere 3 serier, 3 batches, som skal ligne fuldstændig hinanden, kun med en variation på 10%. Det er det, de laver i øjeblikket, og så kan de så ansøge om licens til salg og eksport. Og det tyder på lige nu, det er, at vi får omkring 3 producenter i Danmark, og det er Roa Spektrum Cannabis og Skold Medical, til omkring ved sommertid at få de første produkter i handelen. Og det glæder vi os rigtig meget til, fordi så kommer priserne også ned. For det er ret dyrt cannabis, eller medicinsk cannabis i øjeblikket. Så har vi en anden slags afgrøde, der hedder industrihamp, som man har kunnet dyrke rigtig længe til frøproduktion, til isolering, til reb osv. Det kan man også godt dyrke, men det er så bare til industriel brug. Lægemiddelstyrelsen er også lidt inde over der, fordi det skal de godkende, og oftest er det også sådan, at de lige skal gå ind i markerne for at se, om der er noget af det her tunge cannabis, der bliver dyrket blandt industrihampen. Ja? Er der spørgsmål? Fordi så går jeg videre. Der er over 100 langt over 100 kendte cannabinoider, som er bare en af indholdsstofferne i cannabisplanten. Så er der noget, der hedder terpener, som der er 200, langt over 200 af, som også over en vis mængde er medicinske. Så er der nogle andre indholdsstoffer også i den her unikke cannabisplante. Det er sådan, at dem, der dyrker det, de professionelle, alle de her firmaer, som investerer millioner af kroner i det her, det er virkelig, virkelig dyrt at gå i gang, fordi de skal så tæt på lægemidler som overhovedet muligt. De kan godt være lidt bange for, at på et eller andet tidspunkt overtager den traditionelle farmaindustri, og så vil lave det syntetisk. Men hvad vores formand, som hedder Per Falholt og har en baggrund i Novozymes, og sidder som formand for DTU i dag, han siger, at denne her plante, den er så unik og producerer så mange cannabinoider, at der vil nok gå rigtig, rigtig mange år, før man begynder at tænke på at skulle dyrke det, eller til at producere det syntetisk i stedet for som lægemidler. Lovgivningen i dag ser sådan her ud. Der er forskellige måder, hvorpå man kan få noget, som enten ligner cannabis eller er cannabis for planten.
Der er det, der er lovmæssigt, eller ja, det man kalder cannabisbaserede lægemidler, som er Marinol og Nabilone. Det er ikke godkendte lægemidler, men man kan få det som i en udleveringstilladelse. Det er syntetiske cannabinoider med THC-lignende stoffer. Marinol har oftest blevet brugt til at dæmpe bivirkninger ved kemoterapi og bliver også brugt stadigvæk i dag. Så er der Sativex, som er et godkendt lægemiddel. Det blev godkendt i 2011, og det er udtræk af cannabisplanten. Og det er THC og CBD, de to cannabinoider, THC og CBD, i lige store dele. Så er der en magistralordning, som I også har her på Færøerne, som også går under betegnelsen medicinsk cannabis. Det kommer også fra den naturlige plante, det gør det i hvert fald i Danmark, udtræk derfra, men det er simpelthen cannabinoidet CBD alene og cannabinoidet THC alene, og så kan man også kombinere det. Den magistrale ordning har eksisteret i rigtig, rigtig mange år, men det var først i 2011, i og med man lavede loven om euforiserende stoffer om, fordi vi skulle have godkendt Sativex, at det blev lovligt, at man også kunne få cannabis, eller de her cannabinoider, ind i den magistrale ordning. Det er en magistral ordning, det er en recept, lægen skal give på, hvad det skal indeholde til deres patient. Så har vi fået forsøgsordningen i Danmark, som er medicinsk cannabis fra 2018. Det er noget andet end den magistrale ordning, i og med, at det er såkaldt helplantet cannabis. Det vil sige, at den indeholder ikke bare CBD og THC, men den indeholder alle de cannabinoider, man kan tænke sig, afhængig af, hvad det er for en plante, man udtrækker det fra. Og også terpener og andre indholdsstoffer. Så kan man tænke, okay, hvorfor kommer den ikke under den magistrale ordning? Og det skyldes simpelthen, at lægen kan umuligt lave en opskrift på alle de cannabinoider, der er i de her produkter. Lige nu, fordi at vores egen producenter ikke har nogen produkter ude på markedet, så importerer vi, og der er 6 produkter, der bliver importeret lige pt. Bedrocan, altså hollandske Bedrocan, har også et produkt, der hedder Bedrocan, så det kan godt være lidt forvirrende en gang imellem. Men det er rå cannabis, topskuddene, altså de her blomster, man kan få, og der er en med primært THC i. Når jeg siger primært THC, så er det bare fordi, det er det, der er mest af, men der er stadigvæk alle de andre cannabinoider. Så der er en med primært THC, som er en indica-type. Det vil sige, det er noget, som har nogle terpener i, der gør en smule træt, så man sover rigtig godt på det her. Og så er der en med halvt af hvert, halvt THC og halvt CBD. Det kan man enten inhalere via sådan en vaporizer, som opvarmer det, så det aktiverer cannabinoiderne, og så kan man suge det ind. Eller man kan lave det som te. Det her te, det er kommet ind på en eller anden mærkelig måde. Det er sådan, at cannabinoider, det har det meget, meget dårligt med vand, fordi det er fedtelskende. Så der er blevet rettet lidt til i forhold til vejledning omkring det her, så der skulle gerne lidt mælk i. Og jeg vil da sige, at varm mælk er nok bedre end vand. Så er det lidt mere drøjt i brug, fordi det er absolut ikke billigt, det her. Det koster 5 gram, omkring 2700 kroner. Og selvom der er et tilskud på op til 10.000 om året, og 100% faktisk for palliative patienter, men i hvert fald det her tilskud op til 10.000, så ryger det meget hurtigt med de her priser. Så er der fra Stenocare. Stenocare, det er en dansk virksomhed, som også kommer til at dyrke. De er gået i partnerskab med et kanadisk firma, der hedder CanTrust, og importerer deres produkter. Og det er drops, altså de her dråber, som man kan indtage. Og de har så THC-rig og CBD-rig, og så 1,5 af hvert.
Og allersidst så er der den lægeordinerede cannabis fra andre EU-lande. Det er sådan, man har lov til at tage til et andet EU-land, hvis man kan finde en læge i pågældende land. Og så hjemtage cannabis til 30 dages brug, og så skal man ned igen og hente en ny portion hos lægen. Den bliver brugt i øjeblikket i Sverige, hvor de tager som medicinsk cannabis-turister til Danmark og får det ordineret. Vi ser flere og flere svenskere komme til Danmark. Vi tager også til Tyskland, hvis det er, at der er nogle læger herhjemme, der ikke vil ordinere det til bestemte indikationer. Vi ser det specielt med forældre til epilepsibørn, der tager til Tyskland. Og i England, der tager de til Holland, og det gør de også i Irland. Men nu er det sådan, at irerne lige om lidt får cannabis fra Danmark, når det er, at vi kommer til at producere selv. Så vi redder lidt kun 10 patienter, der er i Irland, fra at skulle tage til Holland og få cannabis. Der var et spørgsmål heroppe. Ja. Altså det jeg tænker på, at det er, hvor stor en del af lægernes pensum, lægestudiets pensum, handler om cannabinoidsystemet. Stort set ingenting. Okay. Fordi det forekommer mig som om, at Lægemiddelstyrelsen består i stor del af det læger, der sidder, og det er jo dem, der er eksperter på området, ikke? Og så er det, jeg tænker, hvad ved de i grunden, og hvordan er det fordelt mellem forskere, dem der forsker i det, og så bare læger, der, ja, hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja, det forstår jeg godt. Altså, der vil jeg sige, at Lægemiddelstyrelsen er sat i verden for at kontrollere, og har ikke så stor indflydelse på, hvem der vil forske i hvad. Det er faktisk op til forskerne at forske. Og det er også det, jeg siger til de forskellige patientforeninger. De skal finde de her forskere, der vil forske i det, og lave nogle protokoller, beskrive, hvad det er, at de vil forske i, og med hvad, og med hvilke patienter osv. Så det er faktisk op til forskerne. Førhen, der havde vi store problemer med at finde midler til forskning. Men i og med, at vi har nogle producenter nu, som kommer fra udlandet, altså alle de her danske producenter, de er jo gået i joint venture med udlandske firmaer, og de vil gerne ind og bruge midler på forskningen. Så problematikken er egentlig at få nogle forskere til det. Det er simpelthen ikke, altså Lægemiddelstyrelsen er ikke lige hvad det angår det store problem. Så er der nogle andre ting, hvor man godt kunne ønske sig, at de var lidt hurtigere i sagsbehandlingen for eksempel. Men nogle gange joker vi med, kunne vi, om vi nogensinde får nogle danske produkter på markedet, ikke? Fordi at, der er noget ret lang tid sagsbehandling, og problematikken har været det der med, at dem gartnere skulle møde lægemiddelindustri, altså det der kliniske, og det har været sådan en læringskurve, og nu håber vi på, at de krydser hinanden snart. Så både Lægemiddelstyrelsen har altså det er helt nyt for Lægemiddelstyrelsen også det her, så jeg synes egentlig, de er lidt lovligt undskyldt på det her område, og det er jo også nyt for vores producenter, at de skal over og lave nogle planter til nogle lægemidler. Så i forhold til forskningen, der er det forskerne, vi skal have fat i. Men nu skal jeg lige se, om det er den næste, fordi det kommer vi faktisk til lige der. Det her, det er bare et lille udsnit af den forskning, der er gang i Danmark nu. Via forsøgsordningen blev der også afsat 10 millioner kroner til forskning. Og det er faktisk ikke mange i forskningsøje med. Ikke hvis man skal have noget forskning, altså hvor vi tænker, altså der bliver ikke forsket til lægemidler her, fordi det koster milliarder. Men der bliver i hvert fald forsket til, at vi får nogle indikationer på, hvad virker til hvad. Det her er kun et lille udsnit, og der er kommet, jeg tror, der er omkring 5 kliniske forskningsprojekter i gang, og det er kun 2 af dem, som er høj standard, som bliver fundet af forsøgsordningen.
Der er nogle andre, der bliver fundet af alle mulige andre, og der er som også blevet samlet ind via Facebook. Så langt nede har vi faktisk været. Blandt andet den med Oliver Hendricks og hans guldstandardforskning, fordi det er rigtig god forskning, det der i ledegigt og rygsøjlegigt. Det er både i THC og CBD. Desværre er alt det her med magistral cannabis. Det er ikke helplante cannabis endnu. Men det skyldes, at det tager lang tid. Alene det at samle forsøgspersoner ind til det her tager rigtig lang tid. Og alt det her, det er bare gået, det meste af det her, det er gået i gang i 2018. Så der sker rigtig meget på forskningen i Danmark lige pludselig, fordi vi har fået en forsøgsordning. Vi havde ikke særlig meget før, og nu er der sket en masse. Vi er en af de lande i Europa, der forsker mest på det her område. Nu. Vi er faktisk også en af de lande, der ordinerer mest medicinsk cannabis i forhold til indbyggertallet, og vi er faktisk også et af de lande i forhold til indbyggertallet, der har flest læger, der ordinerer. Så det går stærkt i Danmark i øjeblikket. Jeg går lige tilbage her. Jo, det var det. Ja. Status på forsøgsordningen. Vi har lige fået nogle tal i dag. Og der kan I jo bare se, hvor stærkt det går fra 3. til 4. kvartal. Fra 398 borgere i 3. kvartal til 764 borgere i 4. kvartal. Og i hele 2018 har der været 1200 unikke borgere, der har fået medicinsk cannabis for forsøgsordningen. Det er rigtig mange. Det man så kan undre sig over, det er, at hvis man kigger... Er der lys i? Nej, det er den der. Ja. Den skulle jeg ikke have trykket på. Så. Det er det her tal. Ingen indikation, 960 fra forsøgsordningen. Det vil sige, at de indikationer, som Lægemiddelstyrelsen er kommet med her, der er faktisk ret mange, der er uden for indikation. Og det er sådan, at det er fuldstændig op til lægen, hvad lægen vil ordinere det til. Det er lægens ansvar med samtykke for sin patient, hvad de vil ordinere det til. Og vi ved, at der også bliver ordineret til børn. Og det må man også godt. Man må godt ordinere til børn, hvis der er en rimelig begrundelse. Og vi ved også, at der bliver ordineret til nogle børn med epilepsi. Ja? Jeg lige spørge. Det med ingen indikation, altså ligger det ikke noget direkte diagnose, som det der bliver spurgt, når det ikke er nogen indikationer, der så ikke er nogen diagnose. Jo, der er en diagnose, men det ligger ikke, fordi Lægemiddelstyrelsen har en vejledning ude, der siger, at man kan ordinere det til sklerose, til bivirkninger fra kemo- og stråleterapi, blandt andet appetit, smerter og kvalme og neuropatiske smerter. Så ingen indikation betyder bare, at det ligger uden for de her kategorier. Og det kan jo være alt fra epilepsi til kol til fibromyalgi. Fibromyalgi ved jeg også, at der er en del, der får til. Og det er jo ofte sådan, at det er fordi, at det er nogle patienter, hvor lægen simpelthen ikke har nogen muligheder mere. Altså enten så er det fordi, at det er et lægemiddel, der giver for mange bivirkninger, eller ikke virker til patienten. Og det ser vi meget for eksempel med smerter. Og så prøver de cannabis. Og det skyldes, at Lægemiddelstyrelsen, vi holdt en konference i samarbejde med Sundhedsudvalget i Folketinget i efteråret 2018, og der sagde Lægemiddelstyrelsen, at de bivirkninger, de har indsamlet indtil videre, siger, at der er ikke nogen alvorlige bivirkninger. Det er relativt sikkert at ordinere. Og det må jo være det aller første, man som læge forholder sig til, at det er rimelig sikkert at ordinere. Så lad os se, om der er en effekt af det efterfølgende. Det er flest speciallæger, der ordinerer. Speciallægernes problem
i Danmark, det er, at de starter så med ordinationen, og så når at man ligger på det her stabile niveau i dosering, så vil de jo gerne videregive det til den praktiserende læge, men det er meget svært for dem at videregive det. Vi har en speciallæge, der hedder Tina Hårstad. Hun har rigtig mange. Hun har hovedparten af alle patienterne, der får medicinsk cannabis i Danmark, og hun har meget svært ved at komme af med dem til de praktiserende læger. Men dog så er det her efter de praktiserende læger, der kommer efter speciallægerne. Jeg kan se på de seneste tal, at hospitalslægerne er ved at komme med op, og det er jo fint. Og det er sådan, at i dag så har forsøgsordningens produkter overhalet den magistrale ordning. Og det er flot, fordi at, jeg ved, at lægerne er usikre på forsøgsordningens produkter, fordi at der er mange cannabinoider i. Men jeg ved ikke hvorfor, vi mangler jo stadigvæk forskning, og noget af den forskning, der er i gang, det er, hvor de er ude og spørge lægerne og lave interview med dem, hvordan det går og hjælper det osv. Og hvad hjælper bedst. Så det ved vi først senere. Vi ved mest omkring bivirkningerne her i Danmark. Og den har vi haft. Ja, og vi har været lidt inde på forskningen. Mange af de der indikationer, vi kunne se med Lægemiddelstyrelsen, som har den vejledning ude, det kommer fra forskning i Sativex, som er primært til sklerose. Og så kommer der også fra den nyeste forskning i det lægemiddel, der hedder Epidiolex, som er godkendt i USA, ikke i Danmark i øjeblikket. Og Epidiolex, det er til nogle specielle epilepsiformer, til specielt noget børneepilepsi, som er meget svært at medicinere for. Det er primært CBD, men der er en smule af et cannabinoid, der hedder CBD-VI også. Så der er jo god forskning der, som man kan forholde sig til, specielt i forhold til interaktioner osv. Så har der været meget forskning i syntetiske cannabinoider, og det er specielt i forhold til for eksempel marinol og cancer, de bivirkninger, der er fra cancerbehandling. Så vi mangler rigtig meget forskning i de her cannabinoid-kombinationer i den her hele plante her. Men der er begyndt at komme noget fra udlandet, og jeg har også talt med Peter Leuter, der kører det her klinisk cannabisforum, og spurgt ham ad, jamen altså kan I ikke begynde at forske i de her andre produkter, som vi faktisk har i forsøgsordningen, sådan så vi kan få en direkte sammenligning. Og det vil han godt begynde på at tage med ind og anbefale sine forskerkollegaer nu. Sådan så vi får et samarbejde med det samarbejde, vi gerne vil have mellem producenterne, som så kan forædle planten til at fremelske nogle bestemte cannabinoider, så vi kan komme endnu tættere på et lægemiddel, hvor vi ved, hvad der er i. Fremtiden inden for det her område, det er, at i hvert fald med den forskning, vi kan se i Israel på grundforskningen, det er, at man finder frem til lige nøjagtigt de cannabinoider, der sammen fungerer mest effektivt til en sygdom og gerne til individet, som vi kommer hen i det her, der hedder life science eller personlig medicin. Det er i hvert fald fremtidsudsigterne på området. Men det er fremtidsudsigter, hvor jeg kommer i hvert fald til at overleve. men der går nok de her 20-30 år, hvor vi begynder at se det. Og vi begynder også at se en stigende tendens til, at den traditionelle farmaindustri begynder at interessere sig for det. De har ventet på, at det her skulle modnes, og man skulle finde frem i nogle forskningsmetoder, hvor man kan kombinere de her cannabinoider på nogle bestemte måder. Og det er sådan, at i hvert fald den forskning, vi har indtil videre, tyder på, at jeg vil lige se, om jeg har den med, der har jeg nok ikke, nej, tyder på, at det virker bare bedst med flere cannabinoider sammen. Vi kan se det i hvert fald for noget forskning i Israel, selvom de ikke har de her høje standarder. Nogle gange mangler israelerne, jeg ved ikke om de tænker over det, men så mangler de placebo eller et eller andet i deres forskning. Men vi har da i hvert fald nogle indikationer om, at når de sammenligner det med de her single-molekyler, THC og CBD,
så virker det som om, at når man kombinerer cannabinoiderne sammen, så er de mere effektive, og man bruger lavere dosis. Så er der nogle bivirkninger. Der er det til at sige, at i og med, at vi ikke har så forfærdeligt meget høj standardforskning i cannabis stadigvæk, så kommer mange af de her bivirkninger fra rusmiddelsforskningen. Så jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvordan det ser ud efter 4 år med vores forsøgsordning, så vi kan få reduceret de her bivirkninger, som blandt andet er, man bliver paranoid og alt muligt, meget, meget alvorlige bivirkninger, som vi faktisk ikke har set i indsamling indtil videre. Men jeg regner stærkt med, at vi får reduceret den her lange bivirkningsliste efter de her 4 år. Det er sådan, at med den medicinske del af det er meget lidt cannabis, man bruger, og man gør sådan, at når man doserer, så starter man på et meget, meget lavt niveau, og så går man stille og roligt op til der, hvor det er mest effektivt med de færreste bivirkninger. Hvis man kommer over det punkt, og man kan se, at der kommer nogle bivirkninger, som er uønsket, så går man tilbage til det oprindelige sted, hvor det var mest effektivt af færrest bivirkninger. Det er sådan, man doserer cannabis. Selvfølgelig så skal man jo også tage en god snak med sin patient om, er der nogen familiære baggrund inden for depressioner eller og så videre og så videre. Men man kan sådan set i meget høj grad stadigvæk ordinere cannabis, men så skal man bare ikke særlig højt op, selvom man har nogle af de her lidelser. For eksempel med CBD, som har en tendens til at holde fast i enzym, som metaboliserer andre lægemidler i meget høj grad. Det er ved meget store mængder, man har opdaget det ved epilepsiforskning, hvor man giver meget høje mængder CBD, at det går ud over denne her metabolisering. Man har også set det inden for eksempel blodfortyndende midler, at så lige pludselig så virker de blodfortyndende midler ikke. Og det er derfor, det er så vigtigt, at det bliver ordineret af en læge, så lægen kan holde øje med, at det går rigtigt til. Man kan også komme nogenlunde over de her ting, fordi der er jo forskellige leveringsmetoder. Jeg har de der leveringsmetoder. Ja, der er forskellige leveringsmetoder. Jeg har været inde på, at man kan vaporize det, altså inhalere det. Og det går sådan nogenlunde, det går direkte ud i blodet og undgår nogenlunde leveren, hvor den her interaktion kan foregå, negativ interaktion kan foregå. Vaporizing, det har sine fordele og sine ulemper. Det virker lige med det samme, men det virker i kort tid. For eksempel, hvis man har nogle pludselige smerter, så kan man inhalere cannabisen, og så med det samme, man kan mærke, når nu tager den smerterne, så kan man lægge den her vaporizer væk. Så derfor er det meget bedrøjt i brug, men det varer heller ikke særlig lang tid. Man kan kombinere det så med oral indtag, for eksempel de her drops, som fungerer meget længere tid. Så hvis man har kroniske smerter igennem hele dag, så kan man tage de her drops, og så hvis det er, man lige pludselig får nogle i løbet af dagen nogle flere pludselige smerter, så kan man vaporize samtidig. Man kan også kombinere det i forhold til søvn. Altså hvis man har svært ved at sove, jamen så kan man måske tage noget, noget THC-rig cannabis, vaporize det om aftenen, inden man skal sove, med nogle terpener i, som er rigtig gode til at sove på. Og på den måde kan man, jeg ved i hvert fald PTSD-patienter i andre lande, hvor man har lov til at give det til PTSD-patienter, de kombinerer meget det her. Fordi de skal kunne holde en dag uden angst, så bruger de en slags cannabis. Og så om natten, hvor de helst ikke skal få mareridt, så bruger de en anden slags cannabis. Og så vaporizer de der ofte som aften. Gå lige tilbage her. Yes.
I Danmark har vi lidt problemer i forhold til kørsel, og det bliver diskuteret hele tiden. Det er sådan, at lægen i princippet godt kan give kørselstilladelse, altså kørselsforbud, indtil man kommer til denne her dosis, som man ligger fast på. Og så kan man så sige, at nu kan du godt køre, fordi nu har du en tolerance over for det og bliver ikke påvirket af det. Men politiet holder sig til det, Styrelsen for Patientsikkerhed siger, og de anbefaler slet ikke kørsel overhovedet. Så den diskussion har vi sådan lidt i øjeblikket, og nu må vi se, hvad der sker i fremtiden. Og vi har også et problem i forhold til forsøgspersoner. Der er nogen, der ikke har lyst til at være med i forsøg, fordi der er THC med, og så kan de ikke bruge deres bil. Og det er lidt ærgerligt, fordi så bruger man, der er i hvert fald nogle forskere, og det har de fortalt mig, jamen så kan jeg jo ikke bruge THC i min forskning, selvom alle indikationer siger, at man bør have THC med i forskningen, fordi at det er smertestillende. Og så bruger de bare CBD. Og det er jo ikke den vej, man skal lave forskning. Man skal jo gå efter de indikationer, der er, og hvad der er mest effektivt. Der er en, der vil spørge noget der. Hvad synes du, eller forstået færdigst? Nej, det gør jeg desværre ikke. Hvad synes du om personer som har været deprimeret, om det hjælper eller ikke? Eller for til selvmords deprimeret? Det forstår jeg slet ikke. Indikationer på depression? Ja, depression, ja. Vi har faktisk et forsøg i gang i øjeblikket med depression. Det er med CBD, og det er i samarbejde med Brasilien. Brasilien laver nu, vi fortsætter så her i Danmark med museforsøg, og Brasilien går over til humanforsøg. Jeg er ikke så meget inde i den forskning, men jeg ved, den er der. Og det bliver ret spændende at se resultatet af den forskning, fordi jeg er stensikker på, at vi får nogle gode forskningsresultater, for alt tyder på, at CBD er antidepressivt. Og det er jo også, altså man siger, at CBD også opvejer THC's evne til at være euforiserende. Og det er antipsykotisk, ikke? Og derfor i dag så vælger de fleste at få i hvert fald, også når man har smerter, en halv CBD og en halv THC produkt. Så jeg glæder mig rigtig meget til at se de der forskningsresultater i forhold til depression. Tabletter, det første byen, så tager jeg med tabletter for at gå sammen, og så fandt jeg cannabis. Og det hjalp mig meget, men jeg har i hvert fald gjort selvmord, fordi jeg var empty. Okay. Så det gav det op igen, og så blev jeg... det er nok som et dark side, som er nok svært at forklare. Men i hele taget, altså psykiske sygdomme er jo lidt negligeret, altså lidt, det er meget negligeret. Også i forhold til forskningen og lægemidler dertil. Og jeg vil da se frem til, jeg ved også, at PTSD, der bliver forsket meget med cannabis og PTSD rundt om i verden lige i øjeblikket, så det bliver spændende. Og jeg håber også på, at der kommer noget forskning i forhold til angst. Så lad os se, hvad der sker på området. Altså man kan sige, at cannabis har, og det skal man nok også tænke på, at dem, der forsker i cannabis, og dem, der giver penge til forskning i cannabis, skal nok tænke på de her niche steder, hvor der ikke bliver forsket særlig meget i. Altså, der bliver jo heller ikke forsket særlig meget i neuropatiske smerter.
af en eller anden årsag. Måske fordi, at man ikke kan tjene særlig mange penge på lægemidlerne efterfølgende, jeg ved det ikke. Men der bliver i hvert fald ikke forsket særlig meget i det. Og der kan man se, at der kunne cannabis måske godt have en niche, altså et hul at fylde ud. Og det er der trods alt de patienter med kroniske smerter og neuropatiske smerter, som søger mest læge. Så jeg håber på, at det kan være med til, at medicinsk cannabis kan være med til at fylde nogle af de her huller ud. Det håber jeg i hvert fald på. Jeg ved det også med KOL-patienter har også et kæmpe stort problem med at finde egnede lægemidler til at lindre det. Så jeg håber. Der er lidt omkring cannabinoider. Som sagt, der er ikke særlig meget forskning endnu i det, men der er der dog nogle indikationer. Jeg går lidt hen. Jeg har mange slides, og jeg har sorteret meget i det, fordi at vi ikke har så meget tid i dag, og der vil jeg da i hvert fald lige se en gang. Og derfor vil jeg sige, hvis I gerne vil have mine slides, og den fulde slides, og også alle dem, jeg ikke har med, er I meget velkommen til at skrive til info@cannabisdanmark.dk og skriv bare slides, så sender jeg slidesene. Så derfor vil jeg hurtigt gå ind over den der, fordi jeg er bagud. Jo. Vi har været lidt inde på det før, at der er lidt forskning, men kan man ordinere alligevel. Nu er der det at sige til det, at nu har vi været i gang i Danmark i over et år, og der er en masse læger, der har fået noget erfaring, og vi har Klinisk Cannabis Forum også i Danmark. Så hvis man finder ud af her på Færøerne, at man gerne vil have indført den samme ordning, som vi har i Danmark, så er der altså hjælp at hente i Danmark nu, fordi vi har det der år foran os. Og jeg ved også, at Klinisk Cannabis Forum, de er i gang med at finde ud af at lave en video, hvordan man doserer til de her forskellige indikationer. Og så igen, at hvad er det værste, der kan ske? Man kan i hvert fald ikke dø af det. Vi ved dog, og det bliver jeg nødt til at sige, at ved meget langstrakt og meget tung brug af cannabis, og tung brug, det er altså ikke den medicinske, der kan man godt få en allergisk reaktion over for cannabinoider. Og der har været nogle alvorlige, men det er meget få, 2 tilfælde af, at de har været så alvorlige, fordi de ikke har søgt læge, at de var døde. Men det er med meget tung brug af cannabis. Meget tung brug af cannabis. Det er ikke inden for den medicinske afdeling. Og de havde nogle indikationer på det lang tid i forvejen. Men ellers er det relativt sikkert at ordinere. Det er det. Altså det eneste tilfælde, vi har haft, det var en patient, som havde læst med vilje, eller ikke med vilje, det ved jeg ikke, men i hvert fald havde læst doseringsvejledningen forkert, og havde taget alt for meget, og fik nogle sjove oplevelser, nogle forkerte oplevelser, blev kortvarigt indlagt på hospitalet i nogle timer og kom hjem igen. Det er den mest alvorlige bivirkning, vi har haft. Ellers har det været noget med at være træt, mundtørhed. Mundtørhed er den største bivirkning. Og det er også sådan, at blodsukker det falder, så man skal altid lige sørge for at have noget sødt, eller drikke noget juice, eller spise et eller andet, samtidig med, at man bruger cannabis. Det er også vigtigt at sige, at det ikke er et mirakelmiddel. I hvert fald ikke foreløbig. Det kan være, at det bliver det på et tidspunkt. Hvem ved? Der er tumorforskning i Australien i øjeblikket, hjernetumorforskning i forhold til THC. Det er i anden fase forsøg. Det bliver spændende at følge, fordi så begynder vi jo at bevæge os hen i de rigtig alvorlige sygdomme. Men det kan gå hen og afløse bivirkningsfuld og virkningsløs medicin, og man kan da i hvert fald afprøve at se, om ikke bare 5% eller 10% eller 15% af de patienter, som ikke har god gavn af konventionelle lægemidler, om det virker på dem, i forhold til i hvert fald de indikationer, vi har.
Den springer vi over, den har vi haft. Yes. Så vil jeg lige hurtigt sige noget omkring det illegale marked. Jeg ved godt, at jeg har overskredet tiden, men jeg bliver lige nødt til at sige noget om det, fordi det er så udbredt. Vi har det på den måde i Cannabis Danmark, at vi siger, at det må I ikke, fordi vi ved godt, at der er rigtig mange, der går ud på det illegale marked. Men der bliver vi bare nødt til at sige, hvis de ikke har en test på de her produkter, så hold jer væk. Og tester mener jeg tredjeparts test, altså ikke deres egen test. Egne test, det kan de lave på i Photoshop. Altså enhver kan lave noget på Photoshop. Det skal være et ordentligt laboratorium, et tredjeparts laboratorium. I skal se, om der er pesticider i, I skal se, om der er tungmetaller i, I skal se, om der er de cannabinoider, der er i. Ofte siger de, at der kun er CBD i. Stikprøvekontroller viser, at der er masser THC i. Og det er bare ikke godt, hvis det er, at man på en eller anden måde har en eller anden overfølsomhed over, eller sensitiv over for THC, og det er slet ikke godt, hvis man bliver taget af politiet. Så det skal I i hvert fald være opmærksom på. Og så vil jeg også sige, lad være med at høre på, hvis der er nogen af dem her, der sælger det, også rådgiver omkring det. De er primært interesseret i at få solgt deres produkt, og det vi ser er nogle store amerikanske firmaer komme ind på markedet nu, hvor det er lægmand, der sælger det, og de tjener kassen på det her. Jeg siger det bare. Jeg har eksempler på, at det er 50-60.000 om måneden, de tjener. Selvfølgelig er de interesseret i at sælge det. Uanset hvad. Og de sælger det til børn, de sælger det til alvorligt syge, og de rådgiver fuldstændig horribelt nogle gange. De er ikke læger. Og det var bare det, jeg lige vil afslutte med. Tak. Ja, så vil jeg lige bare sige, hvis I skal nok klappe af lidt mere om en stund. Vi har sådan 5 minutter til nogle afrundende spørgsmål, hvis der er nogen her, der sidder med noget. Kan du det der slide, du gik over? Der hvor cannabinoiderne, de forskellige, der hvor der... Ja, nej. Kan du lade det stå bare lidt? Jeg kan godt lade det lige stå lidt her, ja. Meget af det er i hvert fald nogle indikationer. Vi mangler noget mere forskning i det. Det er jo en plante, og der hvor I ser, der står THCA og CBDA, det er den friske plante, før den er tørret, lagret eller har fået varme sollys. Og jeg kan sige, at når der er for eksempel THCA på, så er det ikke euforiserende. Det har en anden medicinsk virkning. Den knytter sig ikke til CB1-receptoren, som THC gør, men den knytter sig til CB2-receptoren. Den der spændende CBN. CBN... Den får du ikke som magistral, vel? CBN får man ikke som magistral, nej. CBN er et cannabinoid, som kommer af THC, når det er blevet noget ældre og lavet noget mere. Og det er heller ikke særlig euforiserende, men det kan vise sig at være endnu mere stærkt smertestillende end THC, og så er det rigtig godt at sove på. Det ved vi da i hvert fald, at det er det cannabinoid, der fungerer som en fantastisk sovepille. Så det bliver spændende at se, om man vil forske lidt i det, for så kunne vi komme af med nogle af de konventionelle sovepiller. Ja, hvad er det? Ja, det ser sådan ud. Ja. Hej. Jeg tænkte bare på, om tarmsygdomme og kronisk tarmsygdomme, hvordan det virker med det. Ved du noget om det? Der har været lidt forskning i Israel omkring det. Det er nogle af producenterne, der har forsket i det. Det virker som om, der er nogle... At det er lidt modsatrettet i forhold til den forskning, der er. Der er også forsket i andre lande omkring Crohn's og nogle andre tarmsygdomme. Men det kunne tyde på, at ved nogle bestemte kombinationer af cannabinoider har det en rigtig god virkning. Men
Problemet er, at vi ved ikke, hvilken kombination det er, fordi at de israelske forskningsresultater på helplantecannabis, og der kender vi ikke helt de andre cannabinoider. Vi ved dog, at når den her helplantecannabis bliver sammenlignet med for eksempel CBD eller THC alene, så virker det bedre på de her tarmsygdomme. Men vi mangler stadigvæk at finde ud af, hvad er det for nogle kombinationer af cannabinoider. Heldigvis er det sådan, at man i Israel, og det har de så gjort inden for de sidste 2-3 år, laver noget grundforskning, hvor at de indsamler alle de her produkter, der bliver produceret i Israel og bliver ordineret til patienterne. Den indsamler man, og så kan man nu undersøge samtlige cannabinoider og samtlige terpener, og sidestille det med, hvilken oplevelse patienterne har af de her produkter. Og på den måde, så kan man indkredse, hvad er det for nogle cannabinoider, der egentlig virker mest effektivt. Det har vi set starten på nu, og de gør det meget inden for cancerforskning, og de har gjort det inden for epilepsi, og der er også et anfagsforsøg i gang med autisme i øjeblikket, hvor man giver autismebørn, endda med THC i også, cannabis, og indtil videre ser det ud som om, at det fungerer rigtig godt. Og der kender man indholdsstofferne. Så det er om at finde ud af, hvad er det lige for nogle indholdsstoffer, der er rigtig gode til de her tarmsygdomme her. Men ingen tvivl om, det kommer. Det er entourage-effekten, hedder det. Det er ligesom, at man har taget fiskeolie ud af fisken, eller producerer det kunstigt, i stedet for at spise fisken. Og fisken er meget bedre, fordi at, det her omega-3, det virker slet ikke, har forskningen vist. Men det gør fisken. Så planten virker bedre end magistrale? Ja, altså det tyder det i hvert fald på, ja. Jeg kunne godt tænke mig at vide, har du en god adresse på nettet, hvor vores politikere og ellers os, der interesserer os for det her, kan gå ind og læse på forskning? Altså, vi har i hvert fald samlet en masse forskning fra udlandet, og det er ikke artikler, eller det er rigtig forskning. Også interaktioner, altså vi gør meget ud af, at man som læge skal føle sig sikker. Så derfor har vi en hel rapport liggende også omkring interaktioner, sådan så man kan undgå det. Og det er inde på vores hjemmeside. Og der er også vejledninger fra andre lande, fordi det, som er lidt mere udførlige end Lægemiddelstyrelsen. Men de har jo også, altså Australien for eksempel har en fantastisk, altså de har jo også en god lægemiddelstyrelse. Men altså inde på Lægemiddelstyrelsen er der som også altså der er også forskningsresultater. De står som rapporter også. Der er en stor amerikansk rapport blandt andet, hvorfra også man har taget de her fundet frem til de her indikationer. Og der er en masse kildehenvisninger til forskning også. Så der er både noget hen på vores side, og så er der på Lægemiddelstyrelsens side. Lige i forhold til, man hører mange skrækhistorier, når man taler om cannabis. Det med at skabe afhængighed, og så skal det føre til hårde stoffer og sådan noget. Kender du noget til det, man kalder det som et exit drug? At man bruger det til personer, som er afhængige af andre stoffer, til at komme ud af misbruget? Ja, der har været ret, altså det man gjorde i hvert fald meget ud af, også i Canada, og man har også set det i USA, at der er mange, der er kommet ud af deres opioid-afhængighed og bruger cannabis i stedet for. Og så er der jo meget tale om, altså det er jo nogle af de ting, der godt kan irritere mig en gang imellem. Altså det er som om, at cannabis, det skal bevisligt være endnu mere end nye lægemidler. Men der er faktisk nogle resultater på langvarig brug af medicinsk cannabis. Det er så bare i forhold til spørgeskemaundersøgelser. Vi ved jo ikke helt, hvad det er for en slags medicinsk cannabis, men der er faktisk nogle store, brede befolkningsundersøgelser på det, som viser, at det ikke giver afhængighed. Så var der på et tidspunkt en undersøgelse for Israel, hvor man egentlig undersøgte nemlig det der med at komme ud af nogle andre stoffer, om det var godt smertestillende. Og det viste sig så, at der var nogen, der ikke kunne slippe det igen, at det skulle slippes.
Men problematikken her var, at der faktisk, altså man havde glemt nogle af de her israelske læger at spørge ordentligt ind til de patienter, som fik det ordineret. Så nogle led af depression, nogle havde alkoholisme osv., og de ville bare ikke slippe det igen. Og der kunne man jo godt tænke, okay, den der lider af depression, jamen selvfølgelig vil hun ikke, eller han ikke slippe det igen, fordi det hjælper på depressionen. Og det er de her, og det er det samme inden for formodede bivirkninger. Altså, det er jo også et begreb, man bruger, ikke? Jamen, man bruger cannabis til medicinsk brug, og der er en bivirkning, men det kan være en bivirkning af noget andet. Men i og med, at man bruger medicinsk cannabis, så bliver det en formodet bivirkning. Og først, så halte jeg ved dere kommet i endan, første holdet ikke her. Og jeg halte jeg vil fra Djeva Rikke Jakobsen et størst klapp for dette der. Tusen takk for Rikka. Rikke. Ja. Og det som vi gjør nå, det at vi tar en liten stek på en 15 minutter, og her kaffe her ute. Og at nå, for så får vi holdt vi et politikerpanel som er her, og Paul Veie, som kommer å sitte sammen med Rikke her, og så vil vi se etter noen spørninger at han har sagt noen ord. Takk for det. Sier at det blir til å sende SMS her og en telefon. Et telefonnummer som eiter 012 45 Fors. 012 45 Fors. Og så vil jeg ta lesen opp som spørninger til politikerne. Og så ber eisene til å stola framtak. Og det ber til vi å sende pening inn og et kontonummer som eiter 8,5 halvfjerds. Det er registreringsnummeret 8,5 halvfjerds. Og kontonummeret 30 08 0 halvfjerds. 30 08 halvfjerds. Årsaker 30 08 0 halvfjerds. Takk for det.
Så nu vi at vi hvis det nækar som hever ho til å sende et sms inn her, en spørning, så det nummeret 045 fors. Og så det således at hvis det nækar som ho til å stola framtak, så kan det gjøres ved å køyre penger, sende penger inn og et kontonummer som eiter 300 fors halvfjers. 300 fors halvfjers. Og registreringsnummeret 98 halvfjers. Altså det fremste nummeret 98 halvfjers. Og i hesten her antanon så får jeg teka og deila 2 plastik biker her ut. Hvis det nekra tikk som hever et øyre lommanon, så det velkommen å køyre ta oi her hvis du vil ha stola framtak. Og først, og så får vi annars i gang til, vi har noen politikere som får at tåsa et syndrom, hva du har halta om cannabis i hele tiden. Og så har vi et ekspertpanel her på en til Paul Veie og Rikka Jakobsen. Veie Jakobsen. Ja, ja. Hvis det okkurs som de kunne supplere vi til dette panelet, som ikke er. Og vi har valgt å gjøre det på den måten at de får omlai, så det 1 minutt, kunne vi si. Det bjør ikke over 1 minutt. Det kan eise kanskje være sinter i 1 minutt, hvis det ordentlig har nekk på hjertet. Og at svære, her, kvært, hilte tid om dette her som Rikke bär fram. Og så komme inn og dette her vi avkriminalisering. Og vi begynner vi, Gunve, Trøndarøtter, gjør så vel. Så jag tror inte öna för att ändra och så att ja, ja. Så må du minnas till att slötja att här ta ett häva tåsa till så att undergrunns var till. Akkurat, alltså du huxar om en inledning nu eller. Bara en inledning om i hela tiden ska det halta om det som horst här vidarna som vi kommer fram här i det om cannabis. Och heter här vi som nog snack framme nu vi avkriminalisering. Där kunde vi här kunde så spela när om vad det här de kunde välja att de kunde bruka alla tojen upp på det här som Rikke fortalte om. Och hvis det har en mening om att det är avkriminalisering så är det välkommen att dela också om det här eisne. Cheers väl. Ja, tack. Jag också det vi avkriminalisering där kommer ganska morgon 17. Ganska ösnö hur vita att andra kan lägga ut det. Jag vill först säga att det här är ett ordentligt gott tilltag och ordentligt intressant. Jag bara klökte hon hugde ett klockne till att då ju visst skulle vara färdig. Och jag har ganska sen råd att ta så bara som hållt att det 2 år så igen hade jag vid hött ett liknande tilltag. Gosunek alltså ja. Gosurala blir hänt så igen. Och ta vart där man följt så bara som vi var några glädje amatörer som började vis ner och gosu då nu är det komma upp alltså här som det ska vi göras. Så tar är öle glad för det. Och gott är att folk loftar då och det alltid säger ölen att det blir tid upp och akkurat att tog in bigfun vill säga till det. Och annars det som kom fram det var efter ordentligt intressant att höra man ser en serfring tås så säkliga och så visendaliga och alluga så människosliga om det här. Då att jag följde det som folk börjar ha sakna och just ner. Och jag syns hur att säga om man ganska brukta syns som en omskyllning. Att man har hört mest så ofta nu men det är inte någon granska ut. Jo, gör så väl. Hur snäck är granska ut och vi sitter urslutna och hur intressant det är. Och ja, jag bara hur att inlöja vid tog och bara säga att det är ordentligt intressant och att jag följer som jag vill säga vid bara börja på näka att nu är vi ordentligt gångt och jag gläder mig ordentligt att sitta. Jag vet inte man kan säga att man näka en kämra mal men vi får öppna och komma ner långt. Det tycker vi. Tack för det. Ja, tack för det. Jag skulle säga att du ompar Janaflash ner ikväll. Och så ska jag vi kan ett misstag. Tog jag det här vi avkriminalisering var en spårning som skulle sättas sättne. Så har vi då ute tog. Så spårningen är helt öle einfalter. Bara som en inledande här point. Kvärt halta tid om det som tid har var hårst Rikke tåsa om här i det.
Gjør så vel, Jekvan Skårheim ur Kjølsrødløsjen. Ja, takk for det. Først og så alltid takk for det fantastiske avhåverda framløve fra Rikke. Nu det så sånn at i ombord Kjølsrød og vi tverre også at jeg går under vi her oppskål som ligger i lagtingen nå, som vi flokken har sett fram. Annars for akkurat vi kommer, så det så vi er slags parser av oss her tunarnevntene som annars vi ikke er et oppskåte. Og tog jeg kanskje heller ikke munneførig, og så ikke haft så godt innelitt i alt det vidskiftene vi vidkjent cannabis, som man annars kan hei yngst. Det er synder nytt øke for mye kommende, men tog jeg alltid i Øysnes fyrlesen, det har vært med det opplysende, Øysene, utfra tog som vi har sett noe i lagtingen og søgnes togjarskøye, og til bare så at I råkner vi at det for alltid være en avvis motstøva I V4 av en produkter som er sånn, ta og man hever medisinutnægen som så tingent og større, og som har så nekva fortjellige interesser og som en motsetninger til hettar som meira frukt. Så jeg halte at det høyts en gang løy, og jeg halte I øysene at det versta røyna, vi har 2 årskøy på 4 eller 5 år, så løsner at man kan få at røynten der bors ur hesen og sutja hva det som man kan bytja vujar på, og øysen få nekkar mer tøytslige røynter av hvordan det kan rikka. Så det har alltid vært mye størst. Og først, takk for Jekvan ur Kjølsrødløsjen. Og så for et iver til Elisabeth, Mercedes Gullegstøtter, ur Falkafløsjen, gjør så vel. Ja. Ja, takk for det, og takk for et opplysende kvöld. Själv det limer i trunnarnevntene, og da dette malet kom fram, så var vi man sier, påstå med sinne, og vi tatt nekva høyringar inn I trunnarnevntene, og det var sera avhåverst, og øsne til Asutja, jeg minner særlig at det øyne ferene, alt medisiner som ble sett opp på båret, I forhold til å forklare at cannabis kunne klare at døyva hessa poinene, og man slipper av I henta høyleveien, og her vant I ho og østene at det tar bivirkningene som medisiner annars heie. Og så viste det I østene at hvordan det som grøyde fra, at cannabis heie ikke nekker arin eller bivirkninger, så man tar var positiv, og tar ikke lunge, så var det puraste I bort at jeg for å tok ondt ved malen, og jeg tok ondt ved malen, ta Jenes ranna, og jeg tok ondt ved malen I trunnarnevntene, og nå tar fall så, og malet 4 etter nå, og det skal ikke være iver I at jeg for østen tok ondt ved til hesa for, så det godt at vi samt vi janarkvinnene, at det godt at vi kom så lengt, at vi kunne ta oss om dette maten kvalitet. Takk for Elisabeth. Ur Falkafløsjen, og så det Katrin Karlsberg ur Kjølsrødløsjen. Gjør så vel. Ja, takk for det. Ja, at nu började vi se till avkriminalisering, men det skulle börja vi. Så jag får förhålla väl till vi medicinska nusle eller cannabisprodukter till medicinska nusle. Och här var ju verkligen avhåverst att höra Rikke och inte Ibi om det. Och jag bara lukka supplerande upplysning nämnde att alltså det första Luciano Fabs som man uppdaterar ett endokannabinoida receptorer, men man har ju massor att jag tror det sports cellen nästan om det vända undervisning och ta medicinstudien själva att det inte är det men det tänks samla med receptorer med att det var surspår. Så blev det från Gun vi har vid det vissendaligt att det var avvärst att höra en som fortäljer om det vissendaligt och ästen det människosliga. Som så det avgjørligt at hava vissendalige tilgang til det utan å ha det menneskeslige vi. Og for å være menneskeslige mot det her, må nødt til å ha det vissendalige vi. Det som så det et evne, cannabis, og et her øyla nekv evner, som her øyla potent, og kan gjøre øyla nekv godt. Men tar man lagt iver til at laknar skulle gjøre det til syklinger, så man nødt til at man hever noe krøv til hva snurretasjon. Hvordan skal det brukes? Hvordan regulerer vi det? Det må minnes til at man kommer som syklinger til lakta, så det ofte tror jeg man vil ha hjelp.
Och här så för det öl ofta så att det går sjukliga vita näck mer om detta produkt än kan det gå lackna göra. Här det händer stor brötning vi måste röna för informera sig mer och jag kan så säga till skor här och under vi är att de anbefaller allvarliga bäget hem ganska som lusta och det som sitter i själen. Jag för innan det hemma så som Rikke nämnde och är innan såna stunder här är otroligt näck go och lätt läslig ting om det visendaliga som gäng för sig kvar kan man vimmela. Nu får jag helt att så spår jag kan inte låta vara vi kräkva att är lagt det må ha att han hade då ästne. Och då är alltid att det är helt oseriöst som politiker bara klämmer när kan ner sig nu inför att det här tror jag att det är ett annat vad man sagt det går så en poppot. Det är alltid öliga jävligt usen här att det är något som är en tillgång. Det kan inte kött man har hukt ett då. Da vi tatt det første for i Malli i Trunavnevnte, da hadde man hett vid høyringar og fengt lust hver møllager er i førjon. Hva kunne vi gjøre? Det er som er mitt høvesmål, og jeg alltid snakker for alle flotten, men mitt høvesmål er hvordan hjelper vi best time og sjuklingen og time folkene som har tørv og å få et godt alternativ, en ordentlig hjelp, utan å slå ut av den svarste marsjen, men at vi får inn og tar oppbyr, hjelper dem her i førjon, punktum. Tack. Först Karlsson, tack för det. Och så får vi till en sån här eiter Bjarne Karlsson i Kjennet från Framsøkn Kjersvel. Tack för det. Ja, jag vill säga framlån till Rikke, hon var ölja, gå och upplysande för mig. Det är alldeles kött att man för att blanda allt tingene samman, alltså bäger sån aktiv rekreationell stoffer och så tar sånt aktiva ämnen som är i plantorna och tar utrottningar som man kan utvinna till att med en annan linna på in och att bruka som medicin. Jag hade en ganska gott överblick över tog och till att få syndra visandaligen fakta och bor allt det här kommer. Då ska man ju också minnas till att cannabis-dammar ska en AHA-fällskapar så man ska inte svälja allt rått helt då. Till så pura visst, men det ska man så vid ödlån. Jag hade det jag har själv givet uttryck för att jag hade vi skulle ha en normal liberala skipan. Jag själv har ju sagt att man också ska kunna få produkter till rekreationellt bruk. Det är så gott nog inte tätligt som är till vidger. Det är men till stadväck av vissa synte kvar är hettlig immun till ävneskjolt och plantorna själva. Till plantan hon är några gånger enlagar som framlån visste så är det olika aktiva ävner och passiva ävner som har imiska avvirkningar av människokroppen. Här i mitten är det som var nämnt THC och CBD som är brukt i parsvis ammon som höjlva och som man röjner nu vid röndarskiparna att finna det kan ricka och inte ricka. Och i måntlösa röndarskiparna nu ser det ut till att resultaten har varit hampelig. Jag har alltid bestämt att vi borde titta röndarskiparna till och ner i färgen. Och tror jag en fe nummer med flocken nu sitter ett oskå fram om det och att det är rättligt gå mottag och uttention och i trunaren om det oskådet. Tror att det ska se till att det är näck folk som har en ölja på inne eller har trubbelagar vi imskon sjukon. Här det har pröva så att säga allt men inte har funnit näka till ricka eller har funnit också ricka här i bivirkningarna som kommer att rätt är det för inte till att det kan vara brukbart. Tror jag alltid att tog unge tajmon väl som här var pröva allt och stadväck i desperation för att leta sig efter ögonen ut i svarta marknaden. Att jag var ta en möjlighet för att pröva också annat för jag vet om det hjälper det. Det också att hvis man inte prövar det som omedelbart kan rycka så har vi det största arbete nu väl. Tack för det. Och först Bjarne, tack för det. Framsøkn, yes. Det må kjøre hjelp meg, så får jeg sin transport i det. Bill Justinesen for Miflokken, Kjersvel. Ja, takk for det. Og takk for måløkene først for at være i en politisk panel her og i framtak og øyne vi. Tar det annars være utelukkere fra Øtland Øren, politisk tjekkfonden og til alltid at de som skipper fire skulle huske seg om en for et rett. Öll har rätt till att se som huxan i en demokratisk samhälle. Och detta mål är absolut ett tutningar mycket mål för de många folken i okra landet som loja under pojno av sjuka imsonslä. Och det är
Øysen tog at framtidje ganske utfra hever tidje sti til at bjaua fyrlesterhaldaren til farjar a grøya fra hva det snur seg om. Miflokkeren hever, eller Jens Arena hever lagt et oppskott for tinje om at vi til farjon seta dansk og røyndarskipan og i versk atla som hon vi atlantan lauarpakkan. Det en lov vi tjejer trus grøynon og kanskje en nudjo tutjo imiskar fylgje lauar fylgje vi. Uppskottet 8 tror jag det nu orsaka en grön vi så nu. Det en lov som ver sett ut gilte fyra förjar vid de samtidigt. Vi akkurat så må målöjkon och samma innehåll som hon har i Danmark. En röndarskipan som var sett ut gilte 1. januari 4 i Danmark. Och kvar och politiker i verkligen någon för och förboi halsmyndlagan och så att vi kunde spela vi att vi avskårar till att såna människor färra ut och att han svarta marknaden och leta efter alternativa hjälp särskilt från produkter som kommer ur cannabisplantorna och här vi utsätter sig själva för atlomolion uttryck och experimenten och då säger man att man vill se det så runda skipan i verk och till en lower patch som innehelter en rikvi av utørseligen avsetningen om hvor oppgaven tja laknamyndelagan, eller tja laknon i samband med alt dette her, og hver man faktisk avlegger laknon av blod en parstre av hæsson, selv om halsemyndelagen ikke hever godkjent hese imiske produktene, men etter røyndarskipan som snur seg om at ånder kunne være vi til at finne ut av hva virkar og hva ikke virkar, og hver og laknar så kunne bli en pastor av hesa røyndarskipan og kunne kanna arin og tja arin og så videre og kunne føre journal i uta og her var grøya regler for hva du kan utskrivas og så videre. Så vi talta at dette her en skilagau mat i affære gong på. Og som tar man huksar om at det så negge målegar i hesson produkten som de som gera som granska innanför høyleva ikke har vist særlig større AH. Og tar vi videre til at det kostar kanskje opp til 1 milliard at utvinna at granska og finna fram til kanskje bare en nødjan høyleva, et nytt produkt, så har danske politikere hildet til at vi skulle gjøre det på en annan måte i samband med dette, og tog at det viser seg å være så negv dømer om at det kan hjelpe, selv om evnen ikke godkjent av halsmyndelagan. Takk for det, Bill. Og så fører vi til vågjere til den nødja flotjen framtak og til Arnfinn av Byrstenes som synegur år for den flotjen. Gjør så vel, Arnfinn. Ja, takk for det. Framtak for retten av velja cannabis, det ligger i navnen att det är ett initiativ, alltså det kan skiljas som ett referendum, alltså en folkaktiva. Alltså det som allt det här kommer från att det är akkurat som en folkarörsla kvar folk har funnit till att cannabis kan brukas som helva, alltså det har sett tusenvis av successer av netten. Alltså till allt från folk är ju bostad om att de kurerar kräft och säger nej tack till kemo och ja, alltså till snäckva successer och det är just att folk kräver det och till det som har finns försöksordningen igång och till som tog vi sitter här och till som tog framtaget blev till att ta trina var nämnt den senaste säger nej till det här ta blev folk skuffa alltså ta blev släcke alltså allt det här handlar om det välja cannabis vi öllen även och trina var nämnt blev vi är mössna om man ser magistral även allt gott om tej och tej hjälpa isne men det här folkbevegelse Ryssland handlar om cannabis. Så vi har givet till konflikten ett referendum alltså alla dessa flockarna för att komma in åter och alla tar av mål för att komma in åter och titta som så inte inflytelse om hur blev stjärten och hur blev anstöva och hur blev luckmäver. Det kommer allt dessa själva som det alltid har varit. Så hvis tid känner omkring eller hvis tid vill ha cannabis så stämmer ja och på cannabis till ett referendum som de där finns fram till eller som framtaget
Og ja, og så skal plutselig ta med akkurat demokratiske retter som Bill Eisen sier, og her vi må da eisen være akkurat retter at søke å be om stålet, at her har jeg alltid 20 millioner av deiler til Eisen vel, og hver folk har ikke noen kroner. Så vi nøyest å få stål hvis vi skulle bli hørt i velkampen. Det var det. Ja, takk for Arnfinn. Og I kveld improviserer vi det lydsenter, vi takker til som lykke som kommer opp, og nå ser det ut til at komme et tjekk her I bordet. Jeg vet, kanskje skal jeg takke Paul Aren til så til. Jeg hadde tatt Paul Aren, lykke så Paul kan si noen år, og så får jeg ivratte til politikerne. Gjør så vel, Paul Aren. Jeg har sagt nei, jeg kommer I kveld, men så burde jeg anfinne at om vi ikke kunne komme, og så sier jeg. Men, og jeg var en kjørkveld jeg hørte det som Rikard legger frem, sammen med noen fra Stadsfellagen. Og takk for det. Takk for din presentasjon. Vi var, altså her I kveld ikke som en myndelager person, myndelagen hun sitter her til Lars som landslagene, og til Gunnar som landsapotekare. Jeg sitter her ved en kasjette som formar for Laknarfjellet førje. Og I det danske debattene, da hun var oppe med så ordningen, da tjekket han også helt fyrt fra helsemyndlag og fra Laknarfjellet, snirre som sier, tid vil jeg bygge okken fra politiske så administrerende Kristoffer 4 tikkene her som tid egentlig ikke respekterer til normale mekanismer som vi bruker, eller arbeidsmåter som vi bruker, at vi ordinerer heileva. Jeg sier en heileva, det koster ikke 1 milliard, men det koster 5 milliarder eller ei. Det en ekvelig lengd prosess, og hun en heileva klar til å lage utkjenter, her som man var precis hva det i, og fra dobbeltblinda, og til å si at man har givet sjuklingabalken og feilet det samme, et placebo, et overkjevne og et virkjevne, og så vet ønsken hva det helt for ikke han som Kanada, etla sjuklingene, og så kommer man opp om det enige virkningsmåner, og hvis det til, ikke bare en kanning, men flere kanning, så sier man her altså en virkninger, og tog kunne vi lage også. Det det som registrerar hele var I akkurat systemet og som landsapotekaren omsitter I førjen og som vi kan man säga vi syns det å kunne skrive ut og at akkurat helsemyndleikeren at han fyrer her standa innefyrt her vi kjera nekka som vi forsvarlig hvis vi annars fyller ikke oppskriften. Så har vi et målagan som heter en magistriell ordinasjon. Det gjør som det fremman fyrt det kommer til å forklare det om hva det Det således at en lakning for jo kan sia en papur, en recept vi apotekaren at jeg vil gjerne ordinera cannabiter til min sjukling utan egentlig at det en godkjent heilevauer som således. Og det så, introduerer det så vi de kjente stoffene, altså THC og CPD. Som du så av Rikus slide, det så 2 kjente aktive ingredienser, resten av allerginer, og kanskje negg flere som vi ikke kjenner, og I planten tar hun bare homogeniseret, pulveriseret. Her man så annet som vi ikke vet om, men ved den magistrielle ordinasjonen, her kan du ordinere. Og så skal jeg si at denne fyrtøkene kvar som til kanskje, som jeg akkurat finner jeg vite fra landsapotekeren, at som vi sier til det, det mer enn 30 personer I førjen som utvikker vi cannabisutråd. Og ganger vi til vi 100, det 30 personer på 4 som I behandling. Hvis vi ganger det med en faktor 100, som cirka det som befolkningsforskel, så vi oppe på mer enn 6.000 I Danmark. Det vil si, vi har bare med bare vi til magistrielle ordinasjonsmåleggene, en vesentlig ganske større bruk av det enn I Danmark. Det en ganske kjemmer tilbake på det.
Ta jeg var så i trunarnevntene som formann for Laknafjellet, senast, ta sier det samme som det danske Laknafjellet vi sagt, jeg vet ikke betønselig vi at de skulle bygge okken om at administrere en planto som ikke fjernjøk noe system. Hvor skulle vi gjøre det? Hvor skulle vi, hvis de er så sikre på det og trygge på det som forteller deg om det, ja, men så kunne de bare give det frut og lette folk selv ordne det og ikke drive akkurat faglighet inn, og vi kunne ikke slippe undan til. Det slipper vi så ikke. Vi er her som skulle sitte og administrere det. Og her har vi altså litt problem. Og tog jeg vidt her akkurat faglighet, vi har hundrevis av hele av imenskene som vi skulle forholde oss til og som skulle doa noe om. Og tog jeg, det bekymrer oss illa at vi plutselig skulle fære ut og et område som mist for oss. Tog jeg har sagt at det her, og det er så tradisjonelle, så vil jeg innrømme at det er rett. Det er håpen av hele av som ikke særlig effektivt. Og vi først det kanskje sommer som i virkeligheten slett ikke effektiv, for eksempel avhengig av hva for genotype eller hvordan man sammensatt genetisk. Så hadde det vært min innvending, og hadde ikke noe kategorier fra min side, men hadde akkurat som lakna stater, hadde akkurat innvending, akkurat trobleik. Jeg vet at de får kunne være vi noen som sin utenfor akkurat faglighet. Og først, takk for Paul Veie. Han er politikere fingre være oppe her beint. Jeg må bare røyne at kjipa til det som aller best. Det er først at jeg røyne å få politikerne til at si at det som vil jeg si her, og så kan jeg vente meg ut til kun eisene, og så kan jeg røyne lofta det som friast. Elisabeth var den første som kårde fingeren opp. Ja, det var til anfunnet byrstene. Nå var han så negativ om trunarnevntene og sier at det ble det møstene her inne i trunarnevntene, og han tok ikke undervisen oppskått, men her jeg sier at oppskåtstitleren, han sitter så i trunarnevntene, og det var, man sier ikke veldig, han tok undervist, jeg tok også undervist, og flere ui Løktingen som tok undervisen oppskått noen, men altså man lyser, så man må ha parster inn og høre hva det her var sida, og det er ikke alltid samt. Vi hører noe Paul Veie som lukker som ikke samt vi nekken som har vært inne i trunarnevntene, og til sånne ting som vi vil gjerne ha lyst. Og jeg kan lukke på det vi, at vi snakker om cannabis, omkring som og tåsa vi, har det vært så at det skulle gjøre noen nekvar sterskere høyleveier æren, og de må lukke så skamtast opp etter, og så forsøye ned etter, gjøre noen ganske 5 imenske høyleveier, og de ikke hjelper, så lukke som til syvende sist, så er det altså cannabis som man røyner, og dette folk som ser sjuk, altså, det kreftpatienter, sklerose til Parkinson, som ytla sjuk, og særlig til vi vammel og pyne som får et her, og som glad for jeg finner at det særlig at det ikke noen bivirkninger, og avhengigheten helt kjær, som jeg har skilt. Takk for det, Elisabeth. Så jeg vet ikke at Røyne utgjør kanskje ikke alt for lengt av, til vi til nok snakke fingrer her beint, så Røyne er veldig effektivt. Ikke nøyt, Katrin, det var nast. Ja, takk for det. At jeg flere ting at jeg sier på men lukka helt stort. Paul var inne i nøkene til rette som kan skrive en av avbjørnene. Hvordan skulle vi trykke oss til at de syklinger eller de folk som har tørrvøsene få det under rymlig og 13, og det krever jo til som man skipper seg ut i danske runder atlandet, at man har lagt når vi som vi spiller. Og jeg har øyelig gå mynd på hva støen egentlig at vi skulle gange at de truspasientene eller truspluss som i førjen, en tror ikke det var nok dags at det var lukket mye, opp til dansk vidskifte, så vi jo nekk flere som får det her i førjen. Men jeg kunne tenke meg, og jeg må eire si formannsens løyve, men nå sier vi løyve fra de unge spenstige forhåndene og gulvene, og slipper lese det som stender vedleggen til danske rundt der atlandet. Og her stender, nå Elisabeth åndrer vinner til at hvor skal man begynne annen medisin først. Ordination er medicinsk cannabis, og alle kan finne det vi har forleit inn til bare å google det. Ansvaret for medicinsk behandling af en patient påhviler den til enhver tid behandlende læge. Dette her var danske politikere som går til det, og der som har vidt til det, altså rundt og retlandet. Da dokumentationen omhandlende effekt og sikkerhed for godkendte markedsførte lægemidler er mere omfattende i forhold til medicinsk cannabis,
Bør relevante, godkendte markedsførte lægemidler være afprøvet, før behandling med medicinsk cannabis forsøges? Altså, man lægger op til akkurat det samme, som blev nyestøven faktisk i højringen senest, da det var i trivnavnøntene. Her som landslagten og landsapotekeren var inne og greide fra, og kom med en vedlæring til hvordan skal man utskrive dette til sjuklinger i førjen. Og tog det at jeg var i måter, tog oppskåten var senest, tog at jeg tog ikke så at tante noen endamålet. Høves endamålet seg fra min og sjåner med må være at vi som land trykker okkara borgeren adgang til et produkt som kan hjelpe dem under trykken vidskiften. Utan røndaratlandene har til førjen flere sjuklinger som mottaker vidtjøv medisinsk cannabis, skrastrika cannabis-urtrotten. Ja, det rett at vi har ikke toppskåtene, vi har ikke de naturlige planteproduktene inni her. Vi har ikke de, men det kunne vi lattelig finne. Det fikk vi til å høre nå i Tinsk nå, eller i Sjåmort, hva det var fra Siri Stenberg. Så det er bevælt å gjøre, og som jeg alltid her, jeg tror ikke sånn hvor man skal si ja eller nei til et lovar oppskått. Jeg tror ikke at vi skal si ja eller nei til innkjøvet å hjelpe dem enstøke sjuklingene for øyne, og jeg sier ja til å hjelpe sjuklingene best og effektivast og tryggast. Og det med vi kunne gjøre på ære måter enn vi bare for jøkken et rujslovar til man som heter legger opp til som teker søgna tog. Jeg hadde vi skulle hjelpe dem nå. Takk. Takk for det, Katrin. Og så det Arnfinn, du vil også holde på hjertet, det er givet ikke ui, men la deg nå prøve å være effektiv. Gjørs vel, Arnfinn. Ja, jeg vet ikke om jeg skal si årsak at jeg brukte i året møsten. Jeg vet ikke hvordan jeg, altså, jeg er jo ikke så mentan her som tid her, man skal snakke åttan om og så forskjelligt. Og man må ikke skje likten og alt det forskjellige. Det må jeg bare slippe en ting til å trene meg i. Jeg må si akkurat som at trivnavnevnten, det blir vi å snakke om som magistral. Og alt det her som jeg sier, det bevegelse 18 her, handler ikke om det med sinne. Og ja, det ble vi å snakke om, ja, men det handler om at utrottene man ikke kan bli skrive. Og nei, det handler om veldig cannabis, THC, som Rikke sier, det er det viktige. Og det som alle suksesshøvner er om, det er heilplantemedisin, altså det som det kallar entourage-effektene. Det her vi er råd til det handler om, tog kallar i alt det her som de snakker om mest. Og trivnavnevnten var i 1817 var i New York og brukte flere 100.000 kroner på det. Og 18 hørte vi en selvbrandan Kylie, og han fikk alt votta at det som han lærte her, det var det som han, det var grunderlig for han sier nei, ja. Men altså, det er nek spennende ting som han kunne lært i New York. Altså, for eksempel, her kan du få det som erstatning for opiater, ja. Og vi til førjen, jeg vet ikke om vi har rekord, men vi har bedt om allmänt innlitt i dagståser på opiater. Og ut fra timetølen så det en 3000 føringer som teker opiater dagligene. Og nekker av timen begynner å teke det til der høyde og bråte bein i et eller annet, og flere år etter nå det stadig på opiater. Så vi har kanskje en 2000 føringer som teker opiater uten grunn hver dag kunne ikke cannabis den fire. Bøya Bøylega, det var litt etter til at ja, og det som Paul sier, ja, hvordan skal lakner dreist inn og gjøre det her? Altså, det er sånne grunner at lakner ikke vet han kommer til, ikke tar faglighet, sier han, men altså, sunnhet og medisin, det er ikke tar faglighet, altså, jeg vet ikke hva han snakker om. Og så det her endokannabinoid-systemet som det som forteller hvordan spennende det er ved kroppen, altså, det ble opp det i 5 år, ikke i 5. Så det er folk som vet bedre enn laknar og politikere, og så er det bare, og vi må vekk herfra, til at jeg ble oppringt av flere for en vikene, og hver sjuk folk vil ha rådgivning fra mer. Altså, til jeg legger min det, til jeg skal ta det her arbeidene, jeg sier beinavegen, altså først laknan, men laknen sier at det er ikke vi handler gjøre, og politikere sier det ikke, altså, så vi har et referendum nå, til Vestad. Ja, det var det. Ja, og først, Arnfinn, og først, jeg vet at det er andre som er her, men helt stort bare at det er det så øleffekst, så bare meint ut helt stort på en vei, det er akkurat til det som han sier. Nå er det polemisk, og jeg atler ikke være det. Grunnlig jeg kom her til for å vise min interesse i malen, og hvis det skal være spusker og tunker, så kan jeg sakna seg som være til. Jeg håper at du skal enda det hva det sier. Jeg sier til at vi har en faglig metode
Vad är det för vad en heilvavur skal fære jøknon og han vil skriva han ut og vera trykje vi han. Tar vi så får å vita fra Folketingene, vi som fører noen, vi særlig ordningen, jeg tenker at faglig skulle søke bort fra nå, og nå skulle bare skriva det ut, til vi sier det, og de skulle bare teke seg utan at de tykker metoder, alla gamla metoder vi brukt, til ta vi vera trakka i rå, og her det, tids tror jeg vil ikke si at cannabis, cannabis ikke kan være virke, og særlig at Taimon som her har rønt når går hele vei til utan at det virker. Vi kjenner utmerskene egene, hvor annars skulle de kjent henne bedre enn vi jakra sjuklingen. Problemet er bare at det en betonselig måte å få okken og si at de skulle bare gjøre det utan at de nødvendigvis vite hva virkningene er. Vi har sett nekv hele vei jakken tøyene som har haft ohäpna virkningar och som tycker av marknaden att och kvart och syn. Men och det så säger det att du säger det magistriella är lika som att det inte vi snackar om, men trots allt är det två väsentliga aktiva substanser ute. Jag vet gott att det inte kan man säga alla mixturer homogenisera en plant, men det är trots allt ett sti alene som kan røynas i konkrete sjuklingen og virka det, så virka det. Og det har vi altså mulighet for i det. Og først, Paul, takk for det. Vi er nødt til å gjøre. Du kan kanskje si noe ord om at det er settende. Bill Justinsen, Kjersvall. Takk for det. Bare en liten vimersing til det som Katrin Kalsberg sier. Hun sier til at det er en lengre prosess å få et lovar oppskott samtidig og så videre. Det er slett ikke rett, tog vi først. Særlig at det er samgången vil nekka, så kan hun godt ha første og tre vitser og sette kunnkjørene i versk samme det. Og hun sier at, nei, hun vil ikke det, hun vil slippe hjelpe dem nå. Altså, det har sittet jo i 3,5 år nå, det har jo ikke hjulpet dem enn. Så at det her er bluff. Det tårer ikke at jeg går under en ansvarsoppskott, det er det som er problemet. Men jag Lutland Spornik jag vet väl att Paul Veje ska inte komma in i någon storm här på några mata, men han tålde väl, han är mängan vara stäj i brändäpplen. Alltså en kona skriver på Facebook för 2 månader så jag köpte cannabisolja, jag var på innefru i 9 månader, men lacknader här som är byggve vill inte ge mig näka. Till inte stått till mannen och dottern jag såg med lite Atlantägen. Hej härifrån så är för Danmark här för cannabisolja. Jag har spurt hotlarna, vi ska bara få en lacknavåtan så kan det föra nyår och ha cannabis har vi längt ute lacknen i förrän sin oj. Och jag kunde huxa mig är spurt en lackna. Kvui kan hända kvinnan inte få lacknen det här Paul. Ja, det visst han är hoa svära. Jag säger han ska svära, men kvui kan hända kvinnan inte få cannabisolja i förrän ta och hon över och på sin egna kropp finns ju präck för att här rickar och hon finns där för en dansk lackna till orimligt och i samma hälso omdöme om vi kan säga så. Ja, tack för det Justinsen, Bill. Helt stort Paul för hon kan alltså få magistrellt utskriva Hälsobergstoffene och det och som sagt vill de mer utskriva och i förrän på sig än i Danmark. Men hon säger att hon färd inte. Skulle det inte trycka du? Till att det här som danska politiker har reagerat på. Alltså hon snackar ju om plantorna och han snackar om det magistrala. Det är två vitt forskjellige ting. Det är det som säger det vi snackar om. Det är två forskjellige ting. Ja, okej, skulle vi boja vis ner ta det upp på sätten kanske inte det kommer kanske bättre spår. Vi får till Gunva du har finns upp Janne. Hej, nu är det så att vi skulle lägga ett pall till allt släcke. Jag vill tacka för att du är vi. Det är det som har manglat i kärchen, vill säga. Och har att han vinklen och det är ordentligt gott att vi kommer till. Så har vi en spårning till det som tid nämnde sig följtjene som de säger i det få att det kallar för cannabishölva. Om det var trusch eller lögntrusch. Så har vi en tro att vad som det här det tölne men hur snägg var det till döms för 3 månader sedan. Vi började ta som heter det. Och plus det kan man så sucha hur det har hjälpt det som folk någon.
nog snäck spurningar kanske. Och alltså kvar utskriva det. Alltså är det kommunlaknen eller är det särlaknaner eller är det nerifra alltså kanske inte fra. Men det som är aldrig öl intressant det är hur snäck folk har finnit det Aren vid hur tagit upp och ja, för så jag att det är flott att vi hur ta som det. Ja, är det en spurning som du utla svar på? Det var som nägar kan svära på det. Eller Gunnar, minns du det? Kan du säga det? Det är primärt särlaknar. Det är från sjukhusnamn. Och så är det en punktklinik att förröre. Och hvis man ikke får hele med fra sin lakna, så kan man be lakna om å bli henvist til en særlakna. Ja, men at de magistrelle organisasjoner kan en kvar lakning for en kjere. Det er ikke nekka bøtt å være nekka særlakning, nekka som helst. Det er, du skal ha en lagt organisasjon som kan stjere det. Altså, hvis det er en kommunlakning her som man bor ikke vil, så kan man jo færre bojar, ja. Och lugg att ha det tölne fyra hur snäck det var till dömes för 3 månader ja. Sen Maxell Heilvaren, han är först började för 25 år sedan, ja. Gått 3 år sedan i Danmark, vi inte Glostrup att de begynte att snacka om röntaskivan i Danmark. Och med en part att vi som skulle till Danmark till Eisen Maxell Heilvaren stadvecka, kört om tölne i half and half, så jag vet inte om jag har inte sett det alla senaste tölne, men senast jag kan det var 40% var Maxella Heilvara, men åpenbart mer og mer som var iver til hinnestoffene, eller hinneevnene. Takk, Gunnar. Hva er det sånn noe svært til det som du vil ta? Ja, det som jeg rønner for fram til det er at altså, hvordan jeg får det om mån til æren, og her er disse følgene da verre eller bedre, ja? At det som er i gang nå, ja? At de har redan rett av gang til. Er det Paul som vil si akkurat om det? Ja, her kommer, og hatt en viktig spurning, du kommer vi inn ut, og man kan si, ok, vi er i gang nå, Danmark er i gang, vi rønner ordningen, og uansett om vi vil det eller ikke, men tar vi nå er i gang, så må vi gjøre det beste vi kommer for at samle de erfaringene på systematiske vis inn. Og det skal gjøres vi selger nærlagene, og det var så reilis glad å sutja til at det var kommet noen prosjekt i Danmark, for eksempel den nye Gråsten Gikthospitalen, her som et klassestudie oppbart etter utskriften av døma ble gjørst. Og til å si, ok, nå er vi inne i å gjøre et civiliseret studium, så som vi sutja til som lakner, för att kunna konkludera viska då på liagikt alltså det att vi tar sitt jävla nej men alltså insamlingen av ursliten som du spurgade om det är viktigt och det är väl nog en sak vi nu ska komma vid en allmän råd myndläggare för att det är gott vi hvis vi omkursväckna helt eja vid de exteriella organisationen och bo om feedback från lakten alltså hur viska det så det är aldrig väldigt gott så att vi gör det också lite utkast till den mangel på vitan som vi faktiskt har i ödlan Västerlanden. Takk for det, Paul. Her er Ølene fingrar oppe. En som for lenger tusen kvar fingrar opp til å være bejattende. Jeg halte vi for at han har haft året, så for jeg lykker å vente meg ut til fjøltene beint, så tar jeg snitt av mållag ved det lunsje beint. Gjør så vel, Bjarne. Tack för det. Nej, nog så intressant att chatcha till att det viskar till att vara onkel incongruenser i mitten folk alltså man snackar ganska lucent hur hade jag kunnat. Alltså ta det försöks alltså ta det är en runda skipan. Alltså hvis du har alternativt medicin tar antingen prekva inte ricka eller inte prekva ricka. Och det ska ju göra någon alltså en visendaliga process är lakna fagligheten kan kalla det medicin. Det alltid har tutning av man virur och då alltid vi ska hålla fast vid särskilt det här i allt som är på en väggreder av så intellektuell och fakta och då vet. Det ska man hålla fast vid och i alltid också när man ska kalla en späka för en späka och säga som ett ting är ju inte visendaliga medicin innanför allmänna faglighet. Men samstundes så viskar det till att det är folk i förrjon som lever under kroniska pojno eller har trobelaga vid halsna. Här är det här att säga att dömer ärastan om att det är som substanser utanför laknavvisendaliga heimen som mövelvis fungerar. Utan att man kan präkva kausaliteter. Det är för så till Christiania eller kvar det ska vara och köpa så ockurs och så har det en effekt eller har det inte en effekt. Målen är att du kan inte ordentligt präkva det har en effekt. Det vill säga att det som är här som inte får mövelagande röjna substanser som kunde geva en linna för bojna
samstund har du lagt en fagligheten som säger att vi först bara geva och patienten och spela till att det är en så faxlig bevegelse för det. Det är alltid ösna man ska ha respekt för. Så men det som är vi här så röndarskipan det är att man kanske kan finna några urslit vi röndarskipan själva och så kan det eventuellt präkva ett land innanför medicinalhem som så eventuellt kan elva till att det blir medicin. Tack för det. Och först jag funderar i alltid lucka nu är det en person som inte finns en är runt här på det så jag kan skulle det inte rätt det på så hvis du fast några år bara så för jag väntar det ut efter till fjällen. Ja, det som ikke skiljer og i tog at man ikke vil røyne at det rent laknafaglig førgen til at man samtidig sier til at det er trus og øynetrus som er hevalong i det, er parsenerskipan som er galdande i det. Hvor kan man så ikke lete hektar oppskåte som ikke fer eller fer, at gjør det syndemår lea litt. Da ytla suttje, tar man helst at det er en vanse, vi cannabis, det er ytla, ikke nevnt jeg røynt, samtidig som man hevalong kort trus i fargen i jøkken da, hvor kan man så ikke gjøre hekta oppskåte og få det i jøkken? Det er skiljer ikke månen i midtelen at man er illtongter i fire produkter, samtidig som man er utleveret så ofte. Først, Jakob, nei, Jakob sier, jeg kan takk for det. Arnfinn, jeg vet ikke om du finner året for Arnfinn. Pikka Ludpette, ja. Ja, det var ikke for at alle på all personligene överhuvud ikke. Jeg setter øyelig større pris på at han överhuvud lustar etter mer og har hjulpet at bjøve inn og forskjellig. Det er bare et uttrykk for frustrasjon som de har følt ikke hever opplevelser av oss her og det er for til laknan og laknan sier han vet ikke, han har ikke lært noe om det her forskjellige, ja. Og på litt, altså det er en frustrasjon hver alltså vi sitter ju här nu till att ingen eier alltså det är inte mycket bor säger det ja men alltså fakta är att i håll trusjon någon växt och cannabis hela alltså I think vi cannabinoid alltså vi vet mer än det säger så vita om cannabis alltså är det glömt vitan jag vet inte men att det var uttryck för en frustration och man det och först tack för en helt stort Paul Luca bara helt stort så för tack för det alltså det vi ser vi inte vita så betyder det att vi inte alltså vi trots allt mer än de allra flesta om så tingen att vi arbetar vitt till dagligt och vi är vänner vi att ha allt möjliga stoffer här som vi har en ivo om viskar det eller viskar det inte om alternativa vittjer och någon forskjellingslärte inte bara innanför cannabis vi snackar om alternativa vittjer till hopen av fyrspåren och om alternativa vittjer på alla möjliga matar vi skulle ta stöd till. Det vill så säga att vi vet inte så är det inte att uttryck för nåja alltså bara för en skola och lärsta till exempel att han vitan inte finns och hesten områden finns vitan inte och som Rikke säger ju i flera sån inlägg vitan vi att komma och forskjelliga stansporater det röna att göra några israeliska granskning och så vidare. Det är för att komma men det är sig vi inte vita så det står några annan väg där bättre. Tack för det. Paul. Och så nu vänder man här ut. Om så gör det några här på som häver en spurning. Du häver en här uppe. Och den är det vara helt säkert spurningar här på så röjn och vara nog så effektivt är inte sant? Att det får inte medicin cannabis de manipulerar mer och blockera firmer för att få cancerolja. Ja, skilte det där? Var det grejt? Laknar de vill köra geva cannabisolja. Men alltså jag har haft stora problem alltså depression och mobbning och allt möjligt så det hjälper ja alltså till nämligen jag går så ska en person som är sån här näkrande få cannabisolja alltså akkurat nu är det indikationer på men alltså för en lackne näkrande att jag var som det ligger nu nej. Så det må några brödningar till. Karen och så har reisen igen. Och så där, ja.
Ja, att det bara sig helst då att det här att det visar ju också det här avbjörningar som är skott hvis man inför en rundar Atlant till de danska rundar Atlanterna. Tror att det är alla töjna upp till laktan att jag stå till om vi kommer vill skriva medicin ut. Att jag blev vänta att det nu säger Bill och han tränar alltid vara så old och salja skilla går. Men han säger att vi tar omgått inte vi anstår uppskotten och det är bara hitcha och kvar maler samtidigt det löftens någon. Jag vet att det inte vi tar skilla går och anstår uppskotten som har varit. Det har vi. Och där man kan säga här det som är mot ända malis ner är gosse trich det passar. Snart upp. Gosse trich jag vet att det är så att de som har torv och hästen produkten får det. Och här kan man så göra alla mer lower, man ser dammar som görs runt Atlanta. Det är inte lik vi har lagt den utskriva det. Så det är alla tøyen och just ner avhängigt av att det är lagt som ska skriva ut och tøyer nej att man får här vi på vakten som man aldrig gång för ska. Punktum. Och först tack för Karin. Vi måste efter att det inte blir allt för parsta politiskt där inne. Det är så blir ut något. Och här var en spårning reis ner, Gisval. Ja, det är Paul att han säger det kostar 5 miljarder att granska och få det ut där. Men också kvar fortsatt här 5 miljarder här. Så är det öliga kött upp på. Hvis du teker en moderna Gikta Heileva som Rimikato för exempel. Hon är otroligt dyr för den första landskassan. Tar du fortsatt nämnt när tar få ombön om ägarjatan i Heilon till mitt annat utan då i Heileva. Och det är akkurat som vi oljelöjting. Medicinalfirmaene gera kanskje för gångt vi gera en 5 Heileva och en av dem viskar. Och det har alla kosta och så ska han Heilevaren som vi patenterar över 20 år betala gilde och så läser att ja netto och så läser viskar och alla Heilevaks utnavur till störst valsignelse för hamsens folk. Du tar Heilevaren, den moderna Heilevaren, han har gjort mirakel som vi tyvärr glömma att tacka honom för. Och det är så Heilevaks utnavn som styrer tog och självt om det är negativt att tjäna pengar i sommar euron så vill jag säga att här tjänar det pengar men det ger och sannligen gott åter. Ja, det är nämligen är mycket poäng här. Alltså hur ska jag spara 5 miljarder och vi ska tjäna den åter då? Cannabis. Alltså om vi spara pengar i cannabis, är inte pengar att tjäna. Då är granskningen släckar som höra vara. Men säkert resultaten kvar land har just man ser statistiker i landet med flera miljoner folk kan vi ha fantastiska resultat där. Och hur ska vi det här så bolla pucka vi ska granska det som här så. Tar vi det här var statistikerna alla städerna. Vi har inte för cannabis det har nej vi har inte vi har inte farium men så för cannabis då för låsa. Den samlar vitan av ordentliga granskning om cannabis är så lätt gränsa. Men mitt poäng är så att kanske borde det danska folketinget till sett här så där 5 miljarder är till att göra ordentliga systematiska granskning så på klassiska medicinska vis det man inte gjort. Och det är en invändning som lacknadsformar. Att man säger att man säger låt oss bara pröva utan egentligen att göra systematiska granskning. Det som jag säger, jag vill önska att det följde pengar med till systematisk forskning. Och så ska cannabis kosta 5 000 kronor gram. Lika som medicin kostar en rik på. Tror det ska vara så. Ja. Ja, vad är det här? Det ser så ut i alla fall. Kanske ja. Kan du lägga ut vid tog kvart hur vill vi här som heter sätta han spurningen Arfin grejliga vi avkriminalisering så kunna sätta en spurning här till panelen. Ja. Alltså det handlar så väldigt först och främst om det medicinska men jag tror att vi kommer från en annan omkvar vi har om på cannabis mer generellt och men nu är vi tvungen ut i det medicinska men och tar vi snack om att det här tar kommer vi ofta in på missbruksfaktorer och forskjelligt då. Och så är det som jag snackar vi på om en för Klaxvik för kött med ekonomi kvart nu hvis man just att fokusera på att det här som ett kriminellt problem att det här vid cannabis alltså tar vi snack om brukarna alltså brukaren är något som vi skulle jakta alltså cowboyar alltså rövar banditer allt det här alltså
Kvart vi fokuserar på det som ett folkehelseproblem och pröva att hjälpa folk i stället för att straffa dig och köra dig i fängsel och stigmatisera dig resten av livet. Alltså Bill han helt uppe att vänta i tension senast till snacka om cannabis att brukaren borde kanske vara avkriminaliserad och hjälpt istället för att man straffar och knusar livet av dem sunter. Kvart halta tid om att man avkriminaliserar brukaren för jön. Alltså inte vi gör några lovligt att nu kan man köpa hasch eller något, men att om man renner sig ut så görs man att flancha och bränner mest resten av livet. Alltså lite samfälla till sig att det är så vibbrätt och du har vid stränga straffer. Men det är sannolikt vibbrätt för de enkelt personer som blir knallade. Alltså mer eller mindre blivit till en institution, alltså sido Arnfinn så har du cannabis. Alltså det är inte för någon annan. Kan jag hålla det om det? Alltså skulle vi inte hjälpa förringen istället för att knusa där sånt och sända där i Danmark och i angstfångsel och bli smittade vid dansk kriminalitet, kulturer som kommer att till förger och då är det inte så där. Jo, tack för det, Arnfinn. Tack för det. Och så för att bant ut till Bill tar första funktion var av loftet. Bill, gör väl. Ja, tack för det. Jag alltid att transkipan som så vitt som jag har skilt i galdande med land i Portugal här läser man om att det är rättligt stor successhöva vid att avkriminalisera och så som skiljer man nu just här så är man sagt att man räfsar inte offrene. Det vill säga de som vera krökt av att onkur lockar dig till att röja hash och bruka andra starka evner. Men man koncentrerar tandparsten till att få fäter utan kriminella. Man koncentrerar orskarna att färra efter backmannen. Men samtidigt så sätter man en tillbyggning upp till de som är krökt av rusevnen. Kvar utav sociala myndigheter och avvändningar avrusningar myndigheter är att komma in och faktiskt mer eller mindre nöja dig och i vitcher och bjöa dem alltså för allmänna pengar en process kvar de bliva fri efter bors urresen här som de är ända i och ta rätta färre ut de kan man säga i slungkvarter och annat och hjälpa att folk bors urresen inte vi har sett att det är fångsel men att vi att geva dem gå till på att bliva till arbetafotla borgare efter att komma bors ur missnöjsne och det visst jag vara en sera gå söva för Portugal och haktölna visa att det är mindre kriminaliteter att man sätter sig skipan i verk och det är färre rusända missbrukare. Så det är en fyrmynd som man kunde hugga efter. Och först tack för det, Bill. Ser det av värst. Bjarne, så är det du som är fingren av loftet. Tack för det. Det är vi avkriminalisering. Alltså, jag kom in någonting som var med i 2015 och då var det ett uppskott om att skulle öka insatsen av flövetlån vid flera hundton och försäljsard. Och då var det 20 år. Då för jag upp och säger kanske vi borde omhuxa till att legalisera ta sig hash. Jag var inte säker vad jag måste ta, men jag har måste substanser vid THC som är brukt till rekreationellt bruk. Och det har vi helt det tror jag att jag hade inte att tjäna nökla näka kvar i samfällan i bröjar märsting ettla individen som är akart för att ha det pjasar eller röjta att kriminalisera det. Jag hade hellre rehabilitering är svärre. Och som Bill Lois nu nämnt med landa i Portugal, men då är jag urslut i Holland och i Schweiz och i Kanada och i dels i Amerika i några stater. Att han har rättliga jävliga avlängar vissar tar man väljer att ta till fram om kriminalisering. Så här är positiv review för det. Hur så länge man ska färra vid det var det inte. Jag hade gått begynnarstøy är nettopp inte att ta till folkne som Röjana Joint eller vad det ska vara att ta till ur en källlig miljö och köra det ut ett ännu värre miljö. Här är alltid hellre om man ska lofta dem socialt och ge dem resurser till att fota sig här, hvis det har ett missbruk och ge dem
omstøver til att kunna fokusera på att fota sig attor om det så är att det har löjtat sig ut i över. I samstånd så ösen säga att det är lukka som det är vid rosträckan så är det som har ett förbruk och det som har ett missbruk. Jag har alltid ösen när man ska kunna då skilja mittlen tar bara personer. Så det är ösen folk som då rekreationellt att nöjta cannabisplantorna. Lukka som en kvar är just vinner öl eller snaps eller vad det ska vara. Så det är min hållning till det. Og først, Beate, takk for det. Vi tar en spurning her til Hans Bysjansen. Og jeg lukker mest øyeblikk her, Lysander. Ja, jeg har vært 2 fingre oppe. Hva er noen andre fingre beint? Jag är helt över alla ivretter. Okej. Det gör vi bara så. Helt stort, inte rätt. Gör stort nämligen. Jag undrar med det första som Anfred säger nu här var för jag skilt själv att det så att det nu var det tvungen. Visst var det några vi att det var generellt om cannabis, men nu var det tvungen ut av medicinsk cannabis. Det undrar jag Lysander. Ja, nej, det alltså servern att han för det här till och och förjun till det är 420 hampafolk och ta snackar vi inte om det medicinska. Men det vi tvungen ut och tog jag folk hänvända sig till och allt det där. Men jag tror att vi snackar om det här så är en generell avkriminalisering är snacka vi vill snacka om. Okej. För det så speciellt så var huvudändamålet var att man skulle trycka sig att man inte skulle kriminalisera tar sjuklingar. Jag säger det också om de medicinska nörslarna. Här vet jag har stömer om folk som har man fernatosa mer om cannabisprodukter, medicinsk cannabis i förrjun. Här folk har varit och köpt det och folk som närmast kriminaliserat och köpt ololiga. Och här så han det halt jag inte om att här skulle trycka och kunna släppa undan och komma en sån stöv. Och det halt faktiskt ett past vi sa just trycka och kunna släppa undan och komma till stövna. Vi är ett annat han vedlänge som kom från landslaktan och över till maten man har praktiserat på här förrjun. Att folk får tillgång till preparat eller produkterna. Och vi till döms att ju möjliga för att man fick tillgång till dessa toppskottna eller så planteprodukterna som är möjligt att göra som landstyrskvinnan upplyser vi en kunde lösa det här för tillgång till stoffen så släpper man undan av att det var förska kycklingar som kom ut ur stöver här det blev kriminaliserade. Så det är allt jag gör allt för att det släpper undan. Tack för det, Karin, helt stort. Elisabeth från Falkolationen. Det var ikke stort der. Lykka så høyt som for at vi, som forteller at man tar undervisen oppskåten om at hei som sjuker ytla 4 skulle få muligheten til å få cannabis, og jeg tar ikke undervisen oppskåten om at vi skulle pågjøre seg danske røntarkjøpene. Og jeg har ikke kommet nå vel frem her at vi har en 8 paragrafer eller grønner, og det var et hav av kundkjøren, pluss det var en rettelig drikk vedløying, bare for å få det på plass. Det så er sagt, så er det ikke fire at man frukt kan kjøpe cannabis eller hash i samfunnet. Slett ikke. Det er ikke fire, er det måte det, så bare for å få det på plass. Men det så sagt, så er jeg ganske innfri å hjelpe og fyrebyrke allt det som man ser ständer i min makt. Men att det ska flytta köpa i samfunnet, hash och cannabis. Nej. Tack för Elisabeth. Det är årsstyrare så i fullt akkurat som jag har skund alla som det tog natt och vi skulle nog vara snacka som möjligt. Så jag kan menar du det Arnfinn? Sådan. Ja, hekar så må vi simpelt täcka en tejpa igen. Vi täcka en stort här point. Ja, och så tackar vi till som det allra skönaste Hans Birger Hansen har färd och det har stått alltså rönne vad slått ut att han okej. Så vi tackar en sådan en här. Inte se förstå. Inte se förstå. Ja, jag vill säga det samma att vi tar undervisning här i uppskotten som det kommer nu och jag har alltid nämligen att här man över korset i jökna vi trusch brukar långt nu ger bara till att hända skipan kanske har bättre förståelse och ösna ätfärd fungerar ösna till att så är det inte så där så sti helter affär och ger då ena skipan som gånger i 4 eller 5 år men jag färd faktiskt inte början av den här spårningen vi avkriminalisering till att jag vet inte om det som man menar vet är att hin i ävnena som inte är cannabis att göra eller om det är att vara frukt i ödlon i samband med andra stoffer
och här vi slett i övrigt. Alltså vi vill hålla så öljan att som hör görligt. Vi vill gärna ha att vi också huxa om sonnöjd och huxa om frisk folk och huxa om det att man ger skipan så lösnar att det här är för det sjuka, det tröntjande, det som har troplökar och inte bara så lösnar att man leder det ut på måfha som man har sagt att danskon. Så i alltid att det är rättliga störst stiga till häka hvis man ska bara argumentera det höjl och se att nu får vi att det ger allt så lämpligt som gör det helt inte. Tack för det, Ekvan. Och Gunnar? Ja, jag huxar östne syndromet här vid avkriminalisering la ut i. Men det är inte lögna vad det är helt personliga. Och bara nu så är det så här för att på janarflatchen. Men personligen så har jag helt visst att det som händer det är ordentligt gott. Och vi måste få godkänt det där. För det första vi att utvika urvalet av vi kan lakna kunde utflytta det. Och den danska röntarskipan hade helt visst värd hitchetter. Tog att långt nu har det skapsarna röntor som Rikke säger. Att det är kort nere. Så kommer vi lyckas som på här en skipan som det så tjocka rickar. Så det hade jag över ordentligt gott. Och så heter vi avkriminalisering. Det hux är allt det jag har. Det har ofta en blåst eller en uppböst i fjällmillen. Jag tror att det går så över att jag fänger ankar som smugglar hasch. Det känner jag till. Ja. Så jag finner jag stryker rocknings när men ja. Och här sitter jag så i det. Det huxar syndrom huckboren och skos flit man samfällan nu har vi fängt en banditt vis ner och det som är alltid huxe det tjänar på fängar och ett fall att kvui drack Jeppe ja alltså kvar katt smugglar till kvön var det till mamma som är krabba man hemma och som följde att det svinkade där natta vägen redan och såna över så jag huxar alltid alltså kvar jag hjälp färdigt ner inte som man annars kunde finna och här halt jag helt visst att vi må börja och så kunde hitta efter halten i här på ett nära vi vad man kan kalla det för witcher eller jag hade så chelt det här år vi har kallat det som för olukdor som gänga och inflyta och köpa det här till att ta vit inte så på tamatan. Ja, så är det här kvui verda inflott och talsa så är det nog också här det haltar här det nekva här som hade kunnat finna det att han rätta vägen annars låliga vägen. Det. Tack för. Tack för det Gunnar. Tack för det. Ja. Jag kan säga att jag var helt ung, jag skulle säga jag var 20 år gammal. Då gjorde en ischink, skrev en ischink, en helt stotta som var så jovande. Ta en fotler med vår gånger ut av götene, suttja summe, bära tandfotla mannen. Känner det? Paul, har vi till hotla att säga några år? Jag har sagt rysligt. Det som jag säger i Klagsvik, det var här, att hvis vi tar alla de enorma summor av pengar som vi har brukt i Västerhaven att fänga narkotikaförbrytare och hade brukt det på hälsoverk så kunde det sagt han så umynda mig att jag vill komma några bättre borsor. Du måste säga att de som är i Europa och USA har det inte så dejligt illa via fänka eller via stäcka till transporten i landamark. Så det är ju en inte en success över att röna kontrollera det och så säger här hade vi haft möjlighet att helt affärer den hälsliga vägen och säga till att en missbrukare av narkotika är grundläggande en person som är bruk för hälsohjälp. Det är att det är också lätt att säga att man vet gott det är lite konkret. Men jag vill gärna söka vägarna primärt ut från hälslig ekonomi till mot fag. Så hinvägen tar jag så blev spurt och skulle vi så frutja var hash för jag har sagt nej då jag har sagt att det grund att vi är en här av vi skulle göra det här och andra inte gör det i åker grannland. I rock med det som kommer hända att andra land kommer att fylla Kanada och göra det frukt och ta det frukt ärastan så kommer vi det egentligen täcka stöd till om vi vill göra vi förjun eller inte men att göra det med en hinja då för boy vi förjun frukt det är inte rymligt så jag vill viska som ett säckplåster på andra att komma här till.
Och först tack för det. Och det är så bara en spurninger etter kväll. Vi må avrunda den nu. Och det är Hans Birger Hansen som vill sätta några spurningar. Och jag säger nej till tjäk bara nu till kunna svära kvar så här det som är hotel till som Birger spyr om er. Cheers, Birger. Kvar jag för i år så är jag under en av sin styrste. Att jag spyrja politikerna om det var ändskådag för att låna om forcerande stoffer. Och här vill jag främja till bröjtingar som ger folk möjligheter för att köpa av oss som godkänd stövon till det första. Och hvis det gör det så är det långt igång vi är avkriminalisera samhället och sin helt. Myndeläkare och våld och vad det är. Och annars spelar jag om till vill jag ta upp till vittjera och trivna jag nämnde som sen ändå ska lovarna och rostega lovarna till det små nökter som lökreglan täcker och där är i bilen och sådana. Så jag vill gärna ha det tidsvärde med på om de tar upp och trivna jag nämnde att ändå ska förserande och rostega lovarna och rostävneslovarna. Det är alltid det kan vara vidla långa av fyrbyrja att det kommer till kriminalitet. Det är själv upptiden. Jag har själv alternativ till cannabis. Och först tack Birger. Ja, hur gärna klappa. Tack för det. Appellerar till en runt här. Ena är det vi på en halv stora runt så är sluttar vi över toy. Snart en stort ena och inte check. En stort runt här. Ja, så kommer vi in på det här, alltså han snackar om lån om euforiserande stoffer då. Det är en amerikansk konvention eller FN-konvention som kom i gilde i Danmark utan några särskilt vidger attention om Danmark. Embedsfolkene i Danmark och fagfolkene malte till inte akkurat den. Och jag vet faktiskt inte om det överhuvud blev vidgers till förrjun alltså vi har EPC, vi har danska lover, danska politi och danska domare och dansk fångsel att det förbereder inte för att göra. Och inte för att jag sagt att det förbereder ska vara här. Och inte för att sagt det. Och det kommer vi inte bara bröta. Hvis vi pilkar lite dansk eller vi åker lov om forcerande stoffer så får vi bara en danska version. Senaste för det var i fyrstand i myflockeren ville stramma upp och banna frä och allt det här. Vi satte go ahead till vi visste att hvis de pillar vid det danska och norska lovna så får vi bara där något paragraferna eller förjar. Här i middelen finner vi paragraferna som säger att cannabis är lov med medicinsk öjemed. Och tack ska jag tacka Karsten och Jens och Vilfyre. Ja, vi fortsätter på att presentera det. Vi är färdiga bara i rätt. Ja, alltså lagen om euforiserande stoffer det snurrar sig också näck om allt det här som man räknar att förebygga blir brukt ångstande i idrotten och att man häver några regler för att de tingene som gänga för sig av sådan ävnen att de är under hälsoligen myndeläga kontroll. Alltså det som vi diskuterar ikväll det är cannabis till att hjälpa folk som är under starkare pojno och vi tås inte om att läsgeva möjligheten för att få lättare fätter i euforiserande stoffen av nökronsläge. Det är ju ett aktuellt tema för så vitt. Tar vi tås om avkriminalisering så tåsar man heller inte om att läsgeva och lovliggöra något som helst. Men man tåsar om att fokusera rätt. Att fokusera på att hjälpa ta imon som är blivit offer. Och att stramma upp och imon till dig som kanske tjäna pengar på att sälja till offrene. Det är sådana ting vi diskuterar. Och i alltid att de flesta vet hva hållning i myflocken hever av hesen ökje. Men vi är inte intresserade i att refsa folk och sätta ung folk i fångsel. Men vi det har AH i att men vi det var AH i att sätta skipaner upp som hjälpa folk och välja folk. Det är att lågavan öjer att snigga sig om i åkara egen. Och först Bill och jag säger Jan, jag skulle presentera det är ju nöjt till detta för ju ut live så Bjarne Karlsson för framsökning körs väl. Tack, jag har Bill för mig flashen som var med. Nej, jag vill säga att
jag håller det att ta öra vera lov tja föringon att röjna alternativ medicin ta det här pröva allt annat. Samstundes skulle vi vidkänna till att det inte är medicin men alternativt medicin så ligger utanför laknavisen. Så det är sagt så blev det spurt om man åtte affär en långkor och liberalisera i en grad som är tullsida som att man kan bruka det till rekreationellt bruk på samma måte som det är just vid russäcka. Här har vi sagt, och det stannar vi, att man öjer vara öppen för det att snacka om att ha distributionen av cannabisprodukten i jöknon ett allmänt monopol till döm som ett på. Här är flera matar att göra på, men det har vi sagt tror jag att hvis jag ska via tingene så alla de resurserna som vi brukar på att sätta folk i fångsel, på totalvald och kvarsta sögnon hade kunnat vi brukt där bättre ärstans och det är faktiskt som loja under att blöja kriminalisera under verandskipan det är för att det inte bättre av att blöja kriminalisera. Och här att tar man här en allmänna monopolstå så är det nekv som vi som lovgivande vald och allmänna myndigheter kunde göra. Vi kunde regulera produkter, vi kunde sörja för att vi chef från lödgilt om framlöjaren, godkänt framlöjaren, vi kunde ha innehållsivligt, vi kunde ha skatter och avgjöld på produkterna. Här är det 4 månader och här är det vansar och jag alltid att vi skulle vara öppen för diskussionerna, så att det inte är vi diskuterar här ikväll. Men nu blev det spår specifikt om det, så ger vi ett specifikt svär om det. Tack för det. Tack för det, Kari. Och så är det Katrin Karlsberg ur Kjolsvarsson. Ja, tack för det. Alltså, jag vet att trycka till att man släpper undan när man som sjuklinker eller en person som behöver säga tropult ska bli kriminaliserad i lust eller runt att få sig hälsobot. Det är helt av ute just. Det är vi som samfälle att gå upp och hjälpa. Så kommer till det vi kriminalisering, annars vi inne och folk börjar sända landen och liknande i fångsel, så har det sånt ångas hemma. Men det kommer alltid en samfälle att vara så att det kanske är onker brott man ända vi skulle fångsel för det. Och tog jag vet att ta fullt rej och öll som visst ha och egna skjolstöva show har vi ta och egna fångselsverk och egna lowerverk vi tar simpelt en ordnat att själva. Och vånande nej men det har ju tyvärr en tid som är fast att och vånande är det så fast som överhuvud tillper som är men vi tar avbyrna själva. Men det kommer sjuklingarna och det som jag tar var hjälp, så jag vet att tåra som samfälle att täcka och avbyrd och inte sända folk ut av svarta marsdagen, men jag vill hjälpa. Och här må jag så säga på allt tyvärr att här bor laktade dock med att tracka karaktär. Och det har det som görs flera. Och man ser tölen i förrjum, det var flera folk som får dessa produkten än i Danmark här det här var här runt där Atlant. Låt oss trycka och utgång till toppskotten och ta produkterna, låt oss göra ett än bättre tillbud här i förrjun, baserat på erfaringen ärastens fra, och inte alltid bara kopiera ett eller annat halloj ärastens fra, låt oss göra äkna ännu bättre. Först. Ja, tack för det. Katrin, från Kjolsvarsson. Så är det Elisabeth från Falkolasjon Kjersvall. Ja, tack för det. Det är mer eller mindre samma spårningen. En för att är i måte att man kan köpa hash eller cannabis eller andra stoffer i förrjun frukt. Och Holland är så ett land som har varit öliga liberalt. Och jag kan alltså säga att själv i Holland är man färdig till att skärpa den liberala politiken där det kommer till hash och ja. Så jag har alltid att det ska förbjuda frukthash och stoffer. Men det är så sagt, så självant skulle vi arbeta förebyggande och vi skulle hjälpa dem som kommer ytla för självant. Men frukthash, nej. Frukthash, nej. Tack för det, Elisabeth, ur Falkolasjon. Och så är det Jekvan ur Kjolsvarsson i Kjersvall. Ja, tack för det. Jag har alltid till att fokus som vi helt vill få heter uppskott i jöknen som är lagt för lagt nu och fokusera på att de som är sjuk och illa för de som har törva några hjälp hellre än att färra vojar och diskutera om man ska ha frukthash eller på aromater att ge det så lösnar att det lättare till gångsligt. Det är sikkert inte att ta stora massan har bruk för det. Det är några helt folk som har bruk för det. Och tog alltid man ska ge ett omvisan skipan som är trygg och effektiv. Så tog förhållda mig till det som heter uppskott gånger ut på och jag har alltid det som är viktigt för att tack för Jekvan ur Kjolsvarsson. Och så är det Gunva som ombord Jan Aftasjon i kvalt. Gör så väl. Tack för det. Tack för spurningen.
det var nok om vi skulle om vi var villige til at endurskå lovene om euforiserende evner. Ikke så? Ja. Og jeg sier ja det, ja. At, altså, jeg husker man kan alltid, man sier hitje etter om det er noen tilgjengar man kan gjøre. Og alt som, jeg har ikke det nevnt, ja, men akkurat man arbeider ved, altså til å hente ned loven om euforiserende evner, og så det apoteksloven, det så? Altså det noen ting her, ja. Och så här också om man kunde hukt efter om det några ting man kunde flott här. Alltså när är du och i kvarjorna och synte som det som jag kan säga att vi riaste syndret här så lackna ner och för så skilje väl till att det skulle arbeta sitta vi ända någon och så om man gärna vita vad det är som man arbetar vi och alluka så är det några folk här där vi praktiserar och idé. Och så är det syndret här på när kvart det som kommer undra vad kallar för stoffer och vad det som vi kallar för höjloavra. Alltså det är tingene och här halt är helt visst att man kunde saktans hukt efter tog om det några ting som man kunde skilta ut till dömes. Och här är ju min personliga mening är att hvis man snackar om runt CBD att här är ju inte förskärande oj. Visst det är argumentet för att det ska höra under tallåna. Hvis det inte är förskärande hur så skilja det ut och kör under apotekslåna så kunde det vara utflyttat handvägen. Det är så min hugsan om det. Ja, tack. Och först tack för Gunva. Och så bara lukka som helt stort på vi har hotlar runt av här på för expertpanelet. Sen det går senast i år så är du välkommen. Jag har egentligen inte några kommentarer om lån om överförserande stoffer till det han då ju inte gått något till att se några förnuft och domarna men jag kan gott söka att ta och i danska folketinget vi tog sig här låna om så ränteskiparna alltså sättet där näka gång schalt om hälsomyndigheterna var skeptiska och emot men det som är som man så säger att nu tar det är färdig gång vi ser vitcherna av en sjuk och vi kan man säga inte autorisera en hällevaj nämligen vi cannabis så må vi göra det bästa som vi kommer till test att på systematiskt kan vi samla alla de erfarenheter objektivt som möjligt in så att vi att han dömsarna 4-årsperiod hvis det skulle ända så läsa i förrjun vi så kunna konkludera och vi kan bruka det till näka bli klokare det kan gott vara att vi kommer att lägga nyst över som det inte så tjute att det är så einfalt är det inte det är så är för gammal till att bara att jag blev förförd av någon berättningen om att det verkar så väl till att ofta då så läst har vi två som vi kör till det att ha goda sövna komma fram och det ringer sövna över att takta bort och det är ofta till lojande folk som inte har kraften nog att säga att det verkar inte på mig. Men tar det virka på ankran, så har det styrkena till att säga det virka. Och det hade som en professionell skepsis att systematiska uppgifter skulle till dessa vi kunna konkludera så bort. Och det hoppas jag vi kommer få det här bort ur det för Danmark och för ska förgörs vi kommande vi för att tvärväg vi kommer föra Katten Kallbergs väg att vi täcka och vicka arsenalia och hur som vi kommer maximalt ordinera eller vi kommer det ska inte täcka stöd till er kväll det är en politisk spårning men bäj vill jag så föra till att man kan ordinera ta kan man säga den breja okända substansen som är homogeniserad planta. Och först tack för Paul och hade varit det senaste åren här i kväll. Jag får nu behöver att tacka Paul, Vaje och Reike Jakobsen för att vara här av expertpanelen i kväll. Arnfinn av Byrstene för framtak, Bill Justinsen för Miflotchen, Bjarne Karasson för framsökn, Katrin Karlsberg för Tjovalte, Elisabeth Mercedes Gullesdotter för Folkeflotchen, Jekvan Skårheim för Kjolsflotchen och Gunve Trøndadøtter Johansen för Janaflotchen, hur ombord Janaflotchen här i kväll. Och jag vill sannolikt eisne tacka Atlantikon till att ha sitt här och otroliga hål här i kväll och utvid så att det är fantastiskt alltid. Tack för det tid. Tack för det.